Nej, nej. Prank? Hej allihopa! Nej, vänta. Är vi live nu? Vad roligt. Hej allihopa och välkomna till TikTok-gänget ska summera golfåret 2023. Med mig har ju då TikTok-gänget minus Adam, golfaraben. Hur ledsna Adam. Är vi att han inte är här? Ja, vi är väldigt ledsna. Jag tror att han är sjuk alltså. Nej, jag har gråtit i fem minuter nu. Ja. Konstant, ja. Så Adam lär ju sitta där hemma och titta på oss. Mm. Så vi ska tända ett ljus, inte för Adam, men för att vi, ja, för det här året. Eller får det låta som att Adam har gått bort? Jag vet. Vi ska tända ett ljus för Adam. Det är därför bara det inte för Adams skull. Nej. Men lite. Alltså vi saknar dig såklart. Absolut. Men idag så ska vi faktiskt titta tillbaka lite hur det här året har sett ut. Rent professionellt men också väldigt oprofessionellt. Alltså vad vi tre har gjort. Mm. Ja, och Adam, också pratat lite om honom. Mm. Ja. Jag kommer utmana er i en tävling. Eller ja, men jag bara, ni har ju vunnit alla gånger, eller vi har kanske bara kört en gång. Mm. Det är jag som har förlorat alla gånger, typ. Mm. Sen så har Gustav någon konstig utmaning, alltså det är så sjuk utmaning på mina papper här. Som ingen vet också. Ingen vet vad det är. Inte ens jag vet vad det är för någonting. Har du mick på dig? Ja. Det är första gången, folk vill ju att du ska mick på dig i mina videor, och nu har du det. Känns det kul att få vara lite involverad i det här? Ja. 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 Ja, och sen är det här och mycket, mycket mer. Så vi kommer sitta upp till 3 timmar, för ni hade väl någonting att komma hem till sen, eller? Ja, middag hemma. Ja, jag ska med på Men vi ska middag. Äta middag här. Det ser ni vad vi har att äta framför oss, eller? Ja, det är julbord. Ja, vi ska ju säga det att det är på Alba i Stora Gallerian, så de har löst massa goda saker här, det kommer in middag sen. Så vi kommer köra på 1 timme nu och sen en lite kort paus och sen är vi framme 22. Mycket bra. Och glöm inte att ställa frågor i chatten. Bomba. Bomba med frågor. Mm. Desto fler desto bättre. Exakt. Känner ni att året har varit? Om vi börjar med dig. Alltså, kan ni bara berätta hur ni ens kom, hur det kom fram att ni började med Abbe och Stimpen och... Berätta du Albin. Jag kan börja. Ja, för du alltså, började väl ändå? Jag började. Ja, det var så här att jag satt hemma en mörk torsdagkväll och jag hade tråkigt. Så jag drog till golfbanan, satt upp en kamera och filmade mig själv och skrev så här typ bara Sveriges bästa 23-handikappare. Men hade inte 23 handikapp. Jag hade inte 23 handikapp så jag prankade alla. Sned satan i kommentarerna. Pappa, du är för bra sving för att vara 23. Alltså folk blev på riktigt arga. Mm. Rapporterade videon och grejer. Exakt, jag fick ju hata det liksom från dag ett. Från dag ett. Sen så fick jag lite följare på det. Sen la jag ut några videos. Sen spelade jag golf med Stimpen då. Bara, men ska vi spela in en par challenge? Det blir kul. Ni kallar en par challenge? Men det är inga krav på er. Nej men alltså, vi gjorde dubbelbugge så gick det skit. Ja men såklart. Ja. Nej, jag tror inte jag gjorde det alltså. Nej, jag tror jag är dubbelbugge fri år. Ja. Nej men alltså, vi har ju sett honom spela. Alltså, ja. Inte dubbelbugge fri. Ja men så så började vi lägga ut några videos tillsammans där vi bara snacka goja liksom. Mm. Körde lite golf, folk verkar gilla det. Det tog fart. Vi började spela in mer och mer. Vi åkte ner till Jönköping och träffade en legend, även kallad mxpgolf.se. Varför? Ja, men det är så konstigt att ni säger .se. Ja, men han heter det. Han är sin domän liksom. Ja. Det är hans domän. Ja. Ja. Sen spelade vi en match mot dig och golfaraben. Arre. Den vill vi helst gärna glömma. Nej, den kan vi komma ihåg. Ja. Jag och Stimpen är ju 100%iga när jag kommer till spel. Jag är nog 5%ig vinst. Ja, men det är ändå någonting. Mot oss eller generellt? Det är alltså överlag på kanalen. Det är en katastrofdålig statistik. Ja. Mm. Ja, men sen har vi bara fortsatt kötta. Mycket TikTok, sen har vi började vi med YouTube också. Ja, det stämmer. Jäkligt. Och vad tycker du, hur är det att liksom vara en person på sociala medier. Nu har det gått väldigt snabbt för er. Ja, men det känns inte som att man är det. Men att liksom bli igenkänd på golfbanan. Ja, men det är ju trevligt. Det är, kul. Det är lite kul, ja. Mm. Det är många som kommer upp och frågar om man får hälsa och liksom prata lite och ta bild och så. Frågan om roligt. Autograf. Aldrig autograf. Det hade varit för roligt. Jag har signat en golfhandske. Har du gjort det? Ja. Freaky. Nej, det var, jag jobbade faktiskt i en golfbutik och då var det en farsa som kände igen mig. Riktigt god gubbe. Jag tror han kollar på det här nu, så shoutout till dig.
Nej, så han skulle köpa en golfhandske till sin son. Och hans son var tydligen ett fan, så jag signade hans golfhandske. Alltså, det var är ju goals. Att ja, det var kul. Signera. Alltså, att ta bild, ja. Mm. Men att verkligen fysiskt ja. Skriva på någonting. Det är väldigt kul att vara ute på stan också. Ja, faktiskt. Det är extremt många. Alltså, ja, när folk har börjat dricka lite. Ja, annars kommer inte fram folk. Nej, alltså jo, men alltså, det är mycket mer när man är ute. Mm. Då är det ju vad brutalt. Säger de då? Stupen! Vart är vi gått då? Vart är ni ute mest? Oj. Hur gamla är ni? 22. 21. 22-21. Mm. Ja, och vad hänger man då? Inte så mycket ute egentligen. Nej. Men bara typ för att träffa... Ja, men om man träffar kompisar eller... Ja, men vart är ni då? I stan. Alltså vi har inga stammishak, alltså vi är inte ute varje helg. Alltså jag kan typ inte heller svara på den frågan, för man är på olika ställen. Ja, ja. Exakt. Men jag vill bara kolla vart ni hänger. Alltså. Mm. Var brukar du hänga, Albin? Stureplan. Typ här bredvid liksom. Ja, ja men typ här. Alba Golf brukar jag hänga, riktigt chansen. Ja, men hur har det gått för er privata golf, tänkte jag säga. Men liksom... Vårt golfspelande? Ja, vad börjar ni, vilket handling började ni på och vart är ni? Började du också på 36? Eller 54? 54. Ja, jag började också 54. Nej, men jag började säsongen på typ 7,7 tror jag var. Du hade ju en målsättning i året också. Kan du inte berätta vad det var? Jag minns inte själv. Jo, berätta. Jo, berätta, du minns. Vad kan det vara? Kommer det till noll? Nej, han sa till mig när vi stod på rangen i typ februari, i slutet av februari, det var snö ute. Han bara, jag kommer vara bättre än dig när året är slut. Ja. Jag sa, det kommer inte hända. Ja, vad är det för handicap nu? 3,3. Mm. Och du? Jag tror också att 3,3. Nej, absolut inte. Nu ska gamebook fram här. Nu ska vi se vad jag har. Men då, okej, vad börjar ni säsongen med? 6 kanske? Jag börjar med 7,7 och nu är jag på 3,8. Men! Ja, du är 3,8. Ja. Ska vi kolla vad jag har. Gud, vi alla är lika bra. För ingen frågar mig vad jag har. Vad du då? 3,6. Oj, ja. Mycket bra. Men jag började på 4,5. Eller jag hade också prick 3,6. Men då har ni gjort en otrolig utveckling. Även fast ni har lekt väldigt mycket. Jo, men så mycket golf vi spelar och så stora golfnördar vi är. Man har ju knappt kunnat spela alltså, riktig golf. Nej, så är det ju alltså, typ inte ens en gång i veckan. Typ varannan vecka en riktig 18-hålare. Mm. Och för all resterande tid är till att göra content. Ja, ja alltså när man golfar. Mm. Mm. Ja, men det är fortfarande ett hål då som ni ska avsätta till TikTok. Nej, det är inte ett hål. Det är fem hål. 5-6 stycken alltså. Ja. Då tar man ju bort de tråkiga. Men då har ni ändå lyckats ta er ner. Mm. Ja. Mm. Men kul då. Så ni är nöjda med året och ni är taggade på nästa år. Mm. Verkligen. Berätta om ditt år. Vad har du gjort? Vad jag har gjort? Vad jag gjort? Eller vad... Hur började året? YouTube? Mm. Hur började det? Ska han gå in på telefonen här mitt i live? Ja, men vi kan inte sitta utan telefon i 3 timmar. Man måste ju få svara på när de skriver. Rookie mistakes. Nej, alltså jag började väl hela året med att ha en förhoppning av att det här kanske kan bli någonting stort. Liksom. Mm. För jag hade ju spelat en del golf året innan, men liksom tagit upp golfen igen. Men just att göra golf på YouTube var helt nytt. Även om jag liksom gjort YouTube och smink och skönhet väldigt, väldigt länge. Mm. Så att gå in också en helt ny målgrupp. Liksom. Ja. Jag har ju inte gjort videor till män tidigare. Och så det var superkul. Mm. Och att liksom få med bra gäster, att alltså göra vår video var absolut en höjdpunkt på hela året. Så jag vet inte. Det är också att jag trodde kanske inte att golf på TikTok skulle bli så stort. För jag tror också det att ni var ganska tidiga. Mm. Och att jag bara, men gud, jag måste också göra någonting på TikTok. Och då hjälpte vi varandras våg. Typ. Alltså för om det är fler som lägger upp om golf på sociala medier så kommer det ju att hjälpa varandra. Men vi och Arre började ju ganska samtidigt, alltså vi tre och Adam. Mm. Och då var det inte så många som tittade. Nej. Nej, men det blev ju mycket. Exakt, och det blev ju jättestort och det var ju super, super kul. Det fanns ju liksom ingen innan. Nej, eller hur? Alltså det var ju MXP. Ja. Ja, det finns nog några. Och Fredrik Lindblom. Ja. Som jag tittar på. Mm. Men ja, alltså jag är bara glad att det har kunnat gå. Och att det finns en stor liksom, efterfrågan för golf i Sverige. För det är superstort i hela världen. Ja, ja. Men inte så superstort i Sverige. Men Nej. Det är vi som faktiskt gör så att det kommer bli stort. Mm. Vi pushar. Ja. Vi vill att det ska se ut som i Sverige som det gör i USA. Liksom en good och att det är verkligen en grej. Exakt. Det är ju drömmen. Gud, vad skrattar du åt? Skratta en gång till. Jag lajvar mig själv alltså. Nej. Va? Har du varit med i live?
minuter till du får gå hem alltså. Alltså jag poppar upp över hela Hur då? Så här. Du har inte ens en kamera. Nej. Ha på mobil. Ja, eller vad på datorn. Oh, skål. Tekniska problem. Ja, typiskt Gurage. Är vi redo på att gå in i nästa segment? Ja. Att prata lite mer om det internationella proffsvärlden. Tittar ni mycket på golf eller? Nej. Till och från. Faktiskt inte så mycket. Du ljuger. Nej, jag ljuger faktiskt inte. Men alltså okej. Okay. Jag kollar inte heller så mycket, men man blir ju insatt. Ja. Så man vet ju vem som vinner varje vecka. Man vet exakt. Vem alltså, som gör dubbel buggy på sexan. Ja. Och det är typ det. Ja, för det är för... Jag bara, det är väl ganska dyrt att prenumerera på alla de här. Oh ja. Golf. Ja, jag har inte play, alltså. Jag har ju bara majors. Alltså inför Ryder Cup. Alltså de tog så här 600 kronor. Alltså om inte mer. 600 spänn i typ veckan. Ja. Vem är, vilken är er favoritspelare? Ska vi säga på tre, för det är samma. Har vi samma? Ja, alltså genom alla tider. Eller just år. Nu? Nej, just nu. Vem just som du, ditt okay. hjärta brinner starkt. Okej, Johanna räknar ner så säger vi på tre. 3, 2, 1. Ludde. Men alltså det är för enkelt svar. Men alltså, det är för att han är för bra. Ja. Alltså det är omöjligt att vara svensk och inte heja på Ludvig. Ja, men det är klart att vi hejar på honom. Men utöver... Ja, men alltså, nej. Nej, det finns ingen annan. Nej. Nej. Du då? Vem är din favorit? Nej, men alltså jag kollar inte jättemycket. Men alltså då är det också självklart liksom Ludde, alltså Linn. Just det. Ja. Men så här, jag vet inte, man har alltid haft en grej för så här, när man kollar tidigare på Ryder Cup typ så här, gillat Jordan Spieth och Justin Thomas, men de är lite så dryga så de... Ja, de är lite dryga. Ja, så jag vet inte riktigt. Justin Thomas har ju en tendens att slänga ut sig fula saker på green. Ja, det är sant. På green just? Ja, ur mun. Vad säger du? Det kommer grodor ur munnen. Ja, inte okej. Hans franska. Inte okej. Nej, det är exakt. Kanske därför han blev av med sitt avtal med Ralph Lauren. Ja. Hade med Ralph Lauren tidigare? Mm. Wow! Mm. Polo, det är inte samma. Shit. Visst är det? Jo. Så bra. Mm-hmm. Ja. Wallflower. Men då ska vi se lite vad som har hänt under golfåret. Mm. Gustav har gjort värsta... Nej. Har du gjort montage? Nej. Okej, okay. Nej. Jag har inte det. Han ska visa klipp. Mm. Mm. Och då ska vi prata om det. Så här är då stora saker som har hänt under golfåret 2023. Johanna, menar du nu alltså... Nu sa du fel, men det är okej. Vi ska kolla på din kanal först. Oh my god, jaha, nu ska vi kolla... Nej, vi kan kolla på... Nej, vi kollar på vad jag har gjort under 2023. Och fruktansvärt. Ja. Jag ser inte. Nej. Ät. Vi ska äta mer. Så ska jag bara... Jag får bara gå vidare, upp och ner. Jag har bara suttit och ätit hela tiden alltså. Det är majonnäs och bea. Jag skojar. Jag kommer ta lite prisjutta här borta. Jo, hallå. Ta med den här. Oj! Lägg den där så länge. Tycker jag använder de här pinnarna. Jävlar. Kan säga att jag såg inte pinnarna. Nej. Nej, men ta ett bett, gör det. Ett gnapp så lätt. Jag har varit så snett. Mm. Allt kommer in med, alltså det finns skärk här på Alba liksom. Mm. Jag vet. Har ni liksom gjort någon så här hio eller igel i år? Jag har gjort hio. Hio? Japp. Mm. Va? Mm. I maj. På Bråbålsta. Vilket håll? Nummer 7. Så jag kom upp. Det var en ganska mörk kväll. Ja, det var. Vi skulle bara spela 9. Du var med. Ja, jag var med. Just, Albin var med. Håll 7? Det är en par 3. Ja, det förstår jag. Mycket bra. Så det är lite vattenkort. Jättebred green. Mm. Så kom man upp. 164 meter. Ja, det var det. Järn 7. Jag bara shit. Jag tittar upp så här lite från ögat. Det är en socket. Jag bara nej. Smacka, lackade ur fullständigt. Grabbarna bara nej. Den är på väg mot flaggan. Jag hade inte fixat mina linser så jag tittade upp. Såg bara bollen så här. Ruff, rakt mot pinnen. Och de bara. Den kan ha gått i. Jag bara nej, du driver. Och där, precis efter det så satte jag igång kameran. Så det finns ju video när vi springer fram till hålet och plockar upp bollen och allting. Hur kunde det kännas som en socket? Nej, men för att jag träffade en så här, jättekonstigt. Mm. Alltså det kändes liksom som en socket. Ja. Mm. Det känns som att bollen bara... Men den gick i hål. Ja. Mm. Så det var en intressant händelse. Ja. Men grattis! Tack. Har du gjort någonting coolt? Nej. Jag har gjort några iglar har jag gjort. Men oj, det är hur många? Ja, 8 kanske. 8 iglar. Ja, vi ser en skärm. Spel med livs bästa golfboll att ramblas.
Nu ska ni bara reagera på vad som händer här. Okay. Har vi ljud på det här också? Den är inte på. Ja, det är jag. Jag läste innehållsförteckningen. Den är inte på. Och det står jordnötspasta lite längre bak. Ja, det är jag. Du känner att det kliar i halsen. Så vi kommer behöva... Alltså jag kommer... Jag kommer behöva spy. Jag läste innehållsförteckningen. För att, den är inte på. Är ja. Och det står jordnötspasta lite längre bak. Ja, det är jag. Du känner att det kliar i halsen. Nej, inte. Rådbollan. Så vi kommer behöva... Alltså jag kommer... Jag kommer behöva spita. Så här ska man inte spela golf. Den är inte på. Nu får du berätta vad som har hänt. Jag fick alltså, jag åt en bar. Du känner att det är att jag hade ätit tidigare. Så vi kommer behöva. Jag läste baksidan bara, men du står jordnötter. Men jag har ätit tidigare. Så här ska man inte spela golf. Den är inte väldigt bra. Nu får du berätta vad som har hänt. Jag fick alltså, jag åt en bar. Du känner att det är att jag hade ätit tidigare. Så vi kommer behöva. Jag läste baksidan bara, men du står jordnötter. Men jag har ätit tidigare. Så här ska man inte spela golf. Den är inte väldigt bra. Nu får du berätta vad som har hänt. Jag fick alltså, jag åt. För du får ju då inte andningssvårigheter. Alltså jag är inte så allergisk så att jag inte kan andas. Men vi kommer behöva läsa baksidan bara, men du står ju jordnötter. Och spyr. Men det här som är det som är det. Nu får du berätta vad som har hänt. Jag fick alltså... Det var en jäkla bra. För du får ju då inte andningssvårigheter. Alltså jag är inte så allergisk så att jag inte kan andas. Men vi kommer behöva läsa baksidan bara, men du står ju jordnötter. Och spyr. Men det här som är det som är det. Nu får du berätta vad som har hänt. Jag fick alltså, det var jäkla bra. För du får ju då inte andningssvårigheter. Alltså jag är inte så allergisk så att jag inte kan andas. Men vi kommer behöva läsa baksidan bara, men du står ju jordnötter. Och spyr. Det här som är det som är det. Här ska man inte spela, den är inte väldigt bra. Nu får du berätta vad som har hänt. Jag fick alltså, det var jäkla bra. För du får ju då inte andningssvårigheter. Alltså jag är inte så allergisk så att jag inte kan andas. Men vi kommer behöva läsa baksidan bara, men du står ju jordnötter. Och spyr. Det här som är det som är det. Här ska man inte spela, den är inte väldigt bra. Nu får du berätta vad som har hänt. Jag fick alltså, det var jäkla bra. För du får ju då inte andningssvårigheter. Alltså jag är inte så allergisk så att jag inte kan andas. Men vi kommer behöva läsa. Nu får du berätta. Nej, för den producerar för många dubbelbuggis. Ja, den behöver den. Men okej, vad är ditt spel är, liksom har varit bidragande faktorn till att du inte har noll i handikapp just nu? Allt. Alltså, okej. Puttning, ja. Det är katastrof. Ja. Alltså, det finns inte. Fruktansvärt dåligt. Mm. Ja, men alltså, det är faktiskt lite läskigt ibland. Du kan stå på green. Du ser när han puttar. Man tänker, okej, det här borde vara inom en halv meter. Ja. Schmuck! Här är flaggan, bollen. Rakt förbi. Alltså, jag vet ju vad som kommer komma här. Nej. Dåliga saker jag har gjort under året. Jaha, intressant. Ja, då vet ju ni vad som kan komma. Ja, typ det är en fyrputt. Mm. Just det, ja, det var faktiskt en... Fyrputt? När då? När vi körde scramble. Ja. Fyrputtar jag i en scramble? Nej, det var när vi gjorde på våran TikTok. Det finns en fyrputt på våran TikTok. Ja, ja. Det är på chipset. Är borta nu. Det är borta? Ja. Oj, det som löste sig var att jag skulle hålla putten lite hårdare med vänsterhanden. Ja. Och sen försvann den. Ja. Vad bra. Ja. För man ska tydligen inte göra någonting med höger. Utan den ska bara vara där. Höger ska bara styra. Exakt. Och det syns jag. Och sen så försvann putt-chipset. Men det var en tuff... Jag vaknade om nätterna och mådde psykiskt dåligt. Jag kunde inte som någon. För att jag tänkte på... Jag kan inte på fyrputten på Kallfors. På alla puttar jag gjorde på Kallfors. Vaknade upp på Kallfors. Alla var fruktansvärt. Ja. Hur glada var ni efter den vinsten? Alltså, firade ni någonting sen? Alltså, grejen, vi... Nej, förväntningarna var ju alltså det var ju på vinst. Ja. Så det var ju liksom som att gå till jobbet och göra sitt jobb och åka hem igen. Ja. Så det var ju ganska klart liksom.
Det var inget. Firade du någonting? Det var skönt att det var klart. Ja. Alltså, för det var så himla mycket så här spänning och nervositet inför ändå. Mm. Och att jag och Adam ska liksom tävla mot er två som ändå liksom är alltså inbitna kompisar och liksom kört hur många matcher som helst, antar jag. Och så kommer jag och Adam där som kört liksom... hur mycket matcher som helst? Jag tror det var typ andra gången vi spelade Scrum eller annat. Första eller andra. Ihop. Ja, men det kan vara andra spel utan innan. Ja. Men jag och Adam kunde ju absolut ingenting. Jag kan aldrig spel. Ja. Hängslice. Mm. Hängslice en putt. Sikta på andra hålet och hoppas den slicear tillbaks. Ja. Vad hade vi för, vad mer för roliga saker? Det är lite tekniska besvär här. Det gör inget. Nej, vi har ju julmust. Vi har julmust. Hade vi inte typ glögg? Jo. Aha, det står här. Är det här glögg? Okej. Okay. Ja. Det är okej. Okay. Ja, det är okej. Okay. Har ni sett Grinchen i år eller? Vilken är er favoritjulfilm? Bra fråga. Jag gillar Wolf of Wall Street. Vilken bra julfilm. Varför gillar du den filmen då? Nej, förlåt. Okej. Okay. Jo, det här är så här. Det här ser man ju aldrig. För att ni är alltid stenseriösa på era videor liksom. Så det här är ändå kul att se. Skrattande killar. Nej, man får inte gå ur bild här. Det är inte okej. Okay. Vänta. Jag såg The Holiday igår. Ja, den är bra. Faktiskt väldigt mysig film. Jag kommer dö. Ja, men det är min flickvänns favoritjulfilm ja, också. Det är väl allas. Okay. Jag tror jag sett den en gång i år, kanske 3-4 gånger förra året. Ja, men den är faktiskt 10 av 10 film. Ja. Ja. Och sen Wolf of Wall Street. Du kommer bli bärgen. Jag visar dig kommentarer på det. Oj. Sånt händer. Ja. När man är tonåring. Just det. Jag gillar typ inte julfilmer. Alltså, eller jag kollar typ inte julfilmer. Vad skrattar du åt? Nu måste det få med alla som tittar här varför ni skrattar. Nej, det är Stimpen han. När Stimpen väl börjar garva, då är det kört. Då är det kört. Det. Ja. Jag har några klipp när vi ska försöka spela in videos och så får vi varandra att skratta och då slutar det inte bra. Alltså. Nej, jag kan tänka mig. Då blir det inte så mycket inspelning. Men nu är jag tillbaka i matchen. Ja, pokerface. Ja. Vad sa du? Bästa golffilm? Oj. Hur? Alltså det finns för få golffilmer. Ja, det gör det faktiskt. Det varför har inte gjort fler? Det finns ju fler än två stycken. Det finns två. Han svenska. Den ofrivilliga golfaren. Det är min favorit. Ja, den är kunglig. Happy Gilmore. Gilmore? Ja, han heter det. Happy Gilmore. Och sen Tin Cup. Mm. Tin Cup. Mm. Alltså, det är väl med, vad heter han? Adams. Jack Nicholson. Nej. Vad heter han? Askändis. Jättekänd golffilm i alla fall. Med känd skådis. Ja. Men gud, det är okej att skratta ut. Du behöver inte så här. Så att du får dölja det. Bara att jag inte förstår kanske. Ja. Så jag uppmanar alla att göra fler golffilmer. I alla fall. Eller hur? Ska vi göra en golffilm? Ja! Fatta en sån här lång film. Alltså, golf. Mm. Ja. Jag är på. Liksom, man följer, man gör en remake på Luddes liv. Mm. Sen gör det till action. Vem ska du spela? Vem du spelar kan ha Ludwig Eberg. Ja. Vem? Jag behöver bara Ludwig fixa en ny frisyr så jag Ludde. Ja, ja absolut. Växa några centimeter. Vem ska jag vara då? Fredrik Reinfeldt. Du kan typ vara min farsa i så fall. Ja. Och jag? Swingcoach. Ja, exakt. Ja. Han är kvinnlig. Eller? Ja. Ja. Mm. Ja, men då så. Där har vi filmidén. Oj, där är ju jag på TV. Skär. Shit, okay. Snygg grabb till höger. Vänta, menar du? Nu är vi tysta. Nu är vi redo. Ja, nu är vi kolla tysta. Eller? Ja. Ja. Mm. Ja, men då så. Där har vi filmidén. Oj, där är ju jag på TV. Skär. Shit, okay. Snygg grabb till höger. Vänta, menar du? Nu är vi tysta. Nu är vi redo. Ja, nu är vi kolla tysta.
Okej, min tur. Ni vet att jag är känd för min chippning. Fortfarande inte på ett bra sätt. Slow motion. Gå tillbaka och så lägger du 0,2. Ja. Får vi prata nu? Ja. Som sagt, det är det jag har legat sen. Alltså, ja. Mm. Vad har ni att säga? Har du träffat en tränare? Alltså, en putt-tränare? Efter det här? Mm. Nej, men som sagt, jag har ju greppat annorlunda. Ja. Nu puttar jag ju inte så. Okej, okay, så det var bara lösningen. Nu kan du putta. Ja, 100%. Ja. Du kanske ska prova, Albin. Vad säger du? Du kanske ska prova. Ja. Men det är en katastrof. Hålla dig med vänstern. Mm. Alltså, en total katastrof. Oj. Andra sporter i livet? Du har kört innebandy? Väldigt mycket innebandy. Väldigt mycket innebandy. Extremt mycket. Du då? Jag har inte kört något. Nähä, du är en kille. Nej, fy fan. Vad är du för kille då? Jag är... Du spelar mycket Fortnite. Ja. Är du en gamerboy? Nej, inte ens det alltså. Eller jo, jag var gamerboy. När man var så här, alltså från 17 till 18. Oj, stabilt i ett år var det. Nej, men okej, 16 till 19. Och sen hittade jag golfen när jag var typ 20. Men kan du inte berätta lite vad du gjorde innan? Nej. Gamingen, när du var typ 13. Nej, det går vi inte in på. Okej, jag körde parkour när jag var liten. Så jag hoppade så här på hustak och gjorde volter och grejer. Det var min What? Sport liksom. Är det här sant? Ja, ja. Varför har ni inte haft med det i någon sketch eller någonting? Vi har, alltså, vi har varit extremt det. Nära. Jag har alltså, jag har gjort så här... alltså, min dröm var ju, när vi mötte er, att jag skulle sätta en putt typ. Ja, just det. Woof, och så skulle Albin bara göra en backflip från en bunker eller något. Ja. Det var coolt. Mamma, nej, alltså jag kommer göra illa mig. Nej, men det måste ju göra någon typ av parkourgång, vad nu det är. Parkour, alltså varje gång jag slutade med parkour när jag var 14. När jag var inbiten. Ja, vi väntar. Ska vi spela? Oj! Push! Yes, dags att spela. Det är därför man är här. Jaha. Oj, nu är det träd här. Ja, men vi flyttar på grejerna. Eller ja, vi måste göra det. Annars kan man inte spela golf. Så. Vad ska vi ha för klubbar då? Vi ska spela närmast hål. Okej. Okay. Yes. Okej. Okay. Ja, men det här är väldigt bra. Just det, man kan ju ställa klubben här borta. Och hur långt är det till hålet? Jag vet inte. Nu ska vi... Nej. Alltså, ska det vara... Ja. Ja, du kör practice. Nej, men... Jo, sen kör man target practice. Nej. Vadå nej? Du kör games on course practice. Nej, men nej. Vadå games? Gå tillbaks. Men då får du ju köra typ så här bullseye. Jag jobbar med det här alltså. Men du jobbar inte med någonting, du är arbetslös. Nej, det är jag inte. Du visste. Men vad jobbar du med på dagarna? Nej, jag kan tyvärr inte berätta. Hemligstämplat. Ja, jag har gjort några år i styrelsen i Kinnevik. Kinnevik. Investmentbolaget, men... Oh. Nej, jag skojar. Hur många meter? Det är 138 stycken meter, tror jag. Jag vet inte. Vi får se. Är ni i form nu, skulle ni säga? Absolut nej. Inte. Man har inte golfat på typ 2 månader. Tränar ni mycket? Nej. Inte alls. Nej. Känner ni att man lite häftig? Nej, vi jag käkar inte Oliver. Nej. Ja. Hur är det min frisyr? Det hade varit helt perfekt på 134 meter. Ja, vi har smakat ädelostarna. Var inte det ett eget segment? Det är inte med.
Ja, nu kan jag ha råka... Men gud, är det på Lofoten? Ja. Är det Lofoten Links, håll 2? Okej. Har jag berättat om en gång jag spelade Lofoten Links? Vem vill börja? Jag. Du börjar. Nej, jag vill absolut nej. Ja, jag kan börja, det är okej. Stimpen börjar. Kör. Var det 138? Jag vet inte. Okej, men det är bra att veta. 132. Jag kommer slå en pitch. 7 meter nerför. 7 meter nerför? Du har 3 försök på dig. 3 försök? 3 försök. Men det är väldigt generöst faktiskt. Men jag testar en pitching wedge. Hej, hej. Och så vi får vi se. 5 försök. Får ni? Va? Snackar jag inte skit? Åh, jag gjorde det igen. Den ser väldigt bra ut. Den ser lite lång ut, eller? Ja, nej men jag känner mig ganska klar. Behöver man mer än ett försök eller? 1,6. Ni kan få köra, ni kan få mina försök om ni vill. Om ni känner att ni behöver dem, för jag är ganska klar. Jag kan hämta bollen åt er också. Du måste köpa. Ja, alltså han har varit fel i hela trackmanen. Nej men nu kommer det se jättepin ut om jag inte sätter den. Nu har jag ju slösat mitt bra slag. Ja, ja. Sätt den bara. Ja, ja. Sätt den lite innanför bara. Om den här kommer tillbaka lite så. Men den är lång. Nej, kolla den kommer tillbaka. Den är jättelång. Kolla din ballspeed. Ja, den var green träff. Aj! Gir, som man brukar kalla det. 7 meter. Det är mycket godkänt. Det känns väldigt svårt 130. Att slå 1,6. Eller vad känner du? Jag tror jag kommer gå för att sätta den. Ja, det är bra. Det är hela leken aldrig. Är det så här pris på det här också? Nej. 110 igen. De går så långt. Ja, där men det där var ju inte jättekul. Green miss ja. Nybörjarmiss. Men jag kände mig ganska eller? Klar efter den första. Så att ja, slappnade av lite mer bara. Oj, oj. Vart är man inte i vägen? Jojo golf. Här borta kanske. Okej, okay. Jag kör järn 8. Vi får se om det byts ut. Mitt i. Ja du. Flyger den så är den typ i hål alltså. Eller sitter. Okej, okay, rätt klubba. Mm. Helt klart godkänt. Verkligen. Jag är jättenöjd. Men det är... Ja. Ingen vinst. Det är det inte. 3 meter inte höger så är den typ i hål. Oj, den ser ju bra ut. Oj, oj, nej. Oj, oj! Nej! Får jag tillbaka mina försök? Yes! Vad är det här? Okej, Albin. Alltså! Du kan inte låta henne vinna det här nu. Nej. Men hon stod ju mycket närmare längre fram ju. Vad sa du? Hade du stått lite längre bak så hade den ju gått i. Och den är inte bra. Ja, men ni är ju typ tjuvträna eller något. Måste vara så. Jag kommer inte träffa bollen. Alltså, vi jobbar ju i golfbutik. Någon har väl någonsin missat en green? Jag gjorde det alldeles nyss. Ja, men gud, jag gör den här. Bra jobbat. Tack! Var står jag någonstans? Abbi. Det här kommer inte vara kul alltså. Vad slår du för klubba då? Jag kommer veva en järnia. Oj. Jag är väldigt stel i kroppen, jag skyller intressant. På det. Du måste äta något typ av lussebulle här också. Gillar du det? Kör hårt, ja absolut. Oj, den var lite hård. Tack. Om den var lite hård. Okej. Okay. Det var ju cement. Eller hur långt ska jag slå den här? 132, 7 meter nerför. Okej, okay, så. Oh, men gå i då. Snälla, nej lång. Den är för lång. Den är ju jättelång. Nej! Men jag såg att det duffade lite. Otroligt sikte. Det är en simulator. Flyer duff. Hade linjen. Jag vill typ inte spela mer. Jag behövde alltså lite vatten efter den här bullen. Oj. Okej då. Ja, det finns. Ja. Så är vi. Ja, 8 meter kortare än det där. Då är vi hemma. Oj. Mm. Kan vi ta om det där? 66,2 meter. Fick kameran med det där? I så fall. Snälla, ta bort. Jag måste sätta den. Tjena, mm. Gud. Hade det inte varit sjukt om jag satt den? Mm. Jag funderar på att göra det. Spö.
spelar aldrig alltså, golf igen. De är kvar. Kom in! Nej. Gå! Oj. Vill miss. Ja, den här sporten är inget för mig alltså. Läggs. Jag ska hålla mig till biljard. Jag vann! Grattis. Grattis. Nybörjartur. Nej, men det är snyggt. Det är inte jag var som kan väldigt lägga förvånad över min egen insats, ska jag säga. Ja, men 0,7 meter. Ska vi köra longest drive istället? Lek. Oj. Vill du sitta? Vad är det för lek? Det är det. Är din frågesport. Ah, ja. Frågesport. Alltså, du är så trött. Då... Ja, men ni ska sitta ner så ska jag stå bakom och så här ropa ut frågorna. Jaha. Jaha. Det är tanken. Okej, placera en stol där då. Hej, hej. Jag måste droppa bullarna så den var snaprig. Knastrar av mina tänder. Okej, då är det alltså en quiz. En quiz. Förberett. Då är det alltså Johanna mot Stimpen. I golfåret. Eller i golf? Ja. Det är massa blandade frågor. Det är, nej, det är golffrågor bara. Bara? Mm. Frågan, det var ju en om som inte var golf. Nej, det, du vet inte vad det är för frågor. Okej, vi gör så här. Ja. Om ni vet svaret, då måste ni skrika. Eller ropa. Eller bara säg. Något kul. Okay. Säg typ dubbelbuggy. Ja. Då får ni svara på frågan. Mm. Men vadå? Du måste anse att det är kul. Nej, säg bara säg dubbelbuggy. Okay. Då får ni svara på frågan. Men om du svarar fel och du säger dubbelbuggy, då får du pliktslag. Oj. Ja. Fråga nummer ett. Hur många majors har Annika Sorenstam vunnit? Must! Va? Det är mitt, must. Det är mitt ord. Vad skulle du säga? Ja, gissa. Sju. Sju är ditt svar. Ja. Det är alltså, får jag också gissa då? Eller? Ja, du måste kör också vi den gissa. Den närmast? Aha, ja. Det ja, vi kör närmast vinner kan vi göra. Ja, närmast vinner. Four. 18. 18 majors. Ja. Då vinner Johanna. På närmast. För Annika har vunnit 10 majors. Jävla dålig. Golf. Golf. Jag har 2 poäng. Jag fick par. 1 poäng. Ja, du fick par. Så 2 poäng. Och jag gjorde buggy. Ja, exakt. Mycket bra. Buggy, par. 1 ja. Över på banan. Ja. Men det känns ändå bra. Jag brukar börja buggy. Har svenska damer samlat på sig totalt? Vad är det för frågor? Ja, men det här ska man kunna som golfare i Sverige. 4-18. Vilket är 4 igen? Kan man. 4-18. Stimpen gissar 18 majors. Jag tror, ja då ska jag säga blomma. 13. 13. 18 och 13. Ja. Då kammar Stimpen hem det. Yes alltså. De har faktiskt vunnit 16 totalt. Ja, men jag hade det på känn där med 18. Mm. Nära skjutningen har jag. Okej, men då är det lika. Då är det lika, båda på par. Ja. Eller vänta. Nej. Båda ett över. Över. Båda ett över. Om man gissar alltså rätt på pricken, då får man minus ett. Åh, oh, vad var det? Intressant. Mm. Fråga nummer tre blir det. Mm. Hur många bultar finns det på Ölandsbron? Var bult? Jaha, som sitter fast. Lussebulle, 1,5 miljoner. 1,5 miljoner gissar Stimpen. Parmesan. Ja, vadå, 2 miljoner? Är det din gissning? Ja! Ja, det är pinsamt för då vinner Stimpen. För det är bara cirka 20 000. 20 000 bultar. Ni sa på miljoner, jag vet inte. Nej, men det var ju full hur henne bara. Var det visst att det var 25 000 is. Så jag drog upp det så att hon skulle dra lite högre bara. Ja, vi kan dra en följdfråga. Ja. Nej, förresten, det var inget. Nej, vi vill inte ha fler frågor. Nej, om inte om Ölandsbron. Okej. Okay. Den här då. Vilket år upplöstes Kalmarunionen? Va? Duff, det var 1643. Det är en gissning. Jord. Jord. Den blomman. Du sa 1643. Mm. Kalmarunionen. Kalmarunionen. 1834. Okej. Okay. Oj, vad är det? Ni båda får gissa om, för det här lärde man sig i skolan. Nej! Alltså på riktigt. Jag har aldrig hört om Kalmarunionen. Okay. Kan du berätta skolan. Mer om Kalmarunionen? Ja, det var när Gustav Vasa, när Sverige blev Sverige. Ja, men då hade jag ju haft rätt, för att jag var ju närmare. Vad sa du när Sverige gjorde Vasa? Nej, ni får gissa om. Va? Det är fel, det är Kristina. Va? Nej, Kalmarunionen är Gustav Vasa. 1397. Nej. Jo. Jag vet bara att Gustav Vasa... Alltså, Kalmarunionen. 1897, Kalmarunionen.
Kalmarunionen upplöstes. Ja, det grundades 1997. Ja, ja, men jag säger upplöstes. Gurra, lägg dig inte i. Alltså Gurra, Abba har koll. Bakom kameran här. Oj, försök inte komma fram. Ja, ni får gissa ett årtal till. Okej, men då säger jag, vad sa du, Gustav Vasa? Ja, Gustav Vasa. Nej, Gustav Vasa? Vasaloppet var ju... Då säger jag 1542. Okej. Men alltså, det här är faktiskt Diana. Fusk. Ni pluggade typ så här 5 år sedan och jag pluggade typ så här 10 år sedan. 5 år sedan. Ja, en gissning. Vad sa du? 1543 sa jag va? 1542. 42. Mm. 1678. Stimpen vinner, det är 1523. Oh yes! Då är det 1 över, 2 över. Är historia ett liksom kärnämne hos dig? Hos mig ja, absolut. Jag är en historiker. Mm, jag pluggade ju 3 år i Boston. Svensk historia. Boston University, Swedish history. Nej, det räcker. Det där fråga nummer 4. Ja. När vann Tiger sin första major? Stimpen, 97. Vadå Stimpen? Ja, något roligt. Stimpen är roligt. Ja. Och vad gissar du? Jag kan inte berätta, det kör du. Folka. Folka. Vad kan det vara? Han måste vara typ... Vad är han nu? Nu är han typ... Vad är han nu? 50? 60? Okej. 50. Han kanske vann när han var typ så här 22. Så 40 år sedan. Eller 30 år sedan. 1900... Var matte ett kärnämne för dig eller? 1996. Stimpen vinner. Det var 1997. Var det Augusta eller? Vänta! Jag hörde inte ens vad du sa. 97? Han sa 1997. Jag hörde inte det. Nej. Jag sa bara mitt år som jag föddes. Men jag var så nära. Jag får ändå... Du är på birdie och jag får par. Okej då. Här gör vi egna regler, men det blir jättebra. Men ärligt, jag hörde inte 1097. Nej. Nej, ja, men då är alltså, jag lovar. Jag hörde ingenting. Okej, på par är Stimpen. Du är fortfarande 2 över. 2? Ja, synd. Ja. Sån, man med leken får man leken tåla. Jag lyssnar mer. Gör det. Hur gammal är Ludde? Vilket år är han född? Stimpen, 97. Men du kan inte säga Stimpen igen! Jag sa Stimpen 97. Okej, men det är fel. Jag gissar på Stimpen 99. Nej men alltså! Nej, Stimpen 99. Du kan inte dra tillbaka det. Hon hann inte! Hon får skylla sig själv. Klickslag. Så ser du att jag får kvadruppel. Okej. Jag ångrade mig ganska snabbt. Ja men du får inte göra det. Du säger en gång och sen är det min tur. Jag får säga 99. Ja, du sa 97, du säger 99. Ja, tydligen. Då tar Johanna en birdie på den. Gör det. Och ja, då är Stimpen plus 1, ja. Plus 1. Plus 1? Det är lika. Det är, och det är faktiskt... Men ta direkt, svar. Nej, alltså direkt när du... Det är 2 frågor kvar, så det kan bli spännande. Mm. Vad heter Tigers barn? Stimpen, Charlie. Barn, alltså plural. Jaha, men jag sa en av dem. Ja. Han kan inte säga Stimpen som varje... Okej. Prisciutto. Jag vill ha två namn på barnen. Prisciutto, då tar jag Charlie och Sam. Charlie och Sam säger du, vad säger du? Johanna? Ja, lykta. Jag vill veta barnen. Ja, jag vill inte säga ett roligt ord. Ja, men Charlie vet jag ju. Men jag vet faktiskt inte vad de andra kan heta. Alltså såhär, Samantha. Det var det jag sa. Du sa Sam, ja. Säger ni samma? Ja, tydligen. Det verkar som att det var ett bra svar. Jag har inget så, svar. Nej, men ta 99 också, Charlie. Nej, det visste jag. Alltså, ja. Tro mig. Jag vet. Ja, men då, båda säger Charlie och Sam. Då blir det lika. Det är båda har rätt. Och då är det alltså... Kul. Båda är... Man tjänar på att svara först i den här leken. Man kanske ska vänta en stund. Ja, verkligen. Det är ditt problem. Men då är det spännande. För då är båda på par. Hur kan båda få rätt? Stimpen, vi kör nu på andra sidan, Nick, kör! Jag lackar ur nu alltså. Sista frågan! Tiebreaker! Nu spelar det ingen roll vem som svarar först, för ni kommer ändå inte veta exakta svaret. Ja, vad bra! Min fråga är, hur många dubbelbuggies har Golfaraben gjort 2023? Wolf of Wall Street, han gjorde 200 dubbelbuggies. Du har 200. Svar! Jag har svaret. Ring honom! Nej, men, nej, men jag har gamebook. Han är sjuk. Han kommer säga 2. Jag tror... Okej, okay, du sa Wolf of Wall Street. Wolf of Wall Street. Jag säger... Ja. Jag hade lust. Han kanske gjort... Du sa 200. Mm. Och det är närmast. Det är närmast vinner.
Jag säger 150. Mm. Okej. Okay. Det betyder att vinnaren Sverige, vi har ett resultat. Är ni redo? Där hemma i soffan. Vinnaren är Johanna Jonsson Golf. Golfaraben hade bara gjort 146 dubbelbogies. Så nära, 150. Ja. Otroligt. Nu kommer Stimpen vara lite småsur i resten av kvällen. Nej, inte alls alltså. Men vet du vad? Nej, men ta Charlie och sen gör det. Jag har en julklapp till dig. Ja, tack. Som gör dig kanske lite gladare. Ja, såklart. Spännande. Ah. Jag tror jag vet vad det är. Det är inga mjuka paket i alla fall. Jag läste lite för den. Åh, vad trevligt! Sebastian Twisted Elastic Treatment for Curls. Aha, för mina lockar. Sebastian Twisted Curl Magnifier. Också för mina curls. En hel serie. Sebastian Twisted Elastic Detangler för mina curls. Fall att de tanglar lite. Sebastian Twisted Elastic Cleanser for Curls. Cleanser är hudvård typ. Jag hade samma hårtyp och sådär som Gustav. Mm. Gustav har ju lockigt hår. Kör du de här gurra? Vill du ha dem? Jag tror inte de kommer gå till så mycket användning här borta. Men tanken var fin, va? Ja, verkligen. Man tackar ödmjukast. Visst. Jag tackar också för min julklapp. Men, det... men så bra. Ja, tack. Det var riktigt bra gjort. Ja. Stimpen får hem och träna lite. Ja, mm. Absolut. Läsa lite historieböcker, eller? Ja, ska jag göra. Och jag behöver göra någonting. Nej, du är perfekt. Jag är smart och kan spela gott. Ja. Då ska vi slå lite. Ja! Slå! Härligt! Det var fan på tiden. Vad ska vi slå? Ska vi köra en tremanna scramble? Ja, varför inte? Det kan vi göra. Vart ska vi spela någonstans? Har folk ett förslag? Nej? Vart, vilken bana ska vi spela på? De har en. Ja, de kan ju skriva i charren. Mm. Alltså, det finns ju många olika banor i världen. Ja. Kan vi spela Augusta Nationals? Nej, det finns inte. Vi kan köra Pebble Beach. Pebble! Jag har spelat Pebble Beach för många gånger. Jag vann ju US Open där, 1963. 63? 33? Game settings, game type. Oj, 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 oj. Three play teams. Scramble. Så här. Scramble? Då ligger min flaska här. Jag kör, eller kör, kör US Open 6-4-6-9. Nej, jag skojar, behöver inte jag. 5-9, det är typ gult. Nej, alltså nu känns det faktiskt bra att vara i samma lag som er. För jag tror ni är väldigt bra lagspelare. Vi kör utan puttning, va? Ja, absolut. Nej, det är ganska kul tycker jag att putta. Säger jag som slicear puttarna. Ingen puttning. Nej. Alla vet att om jag träffar green så är det. Vem är det första? Åh, det är Stimp, etta. Oj, oj. Det är jag två. Ja. Då blir det hängfade runt hörnet. Ursäkta, vi har raka motsatsen av våra skaft. Varför det? Du kör blå till silver. Jag kör silver till. Fast det här är grönt. Det är faktiskt bara grönt. Okej, ja. Men... Jävlar, ja. 288 mot julgranen. Du siktar mot green, va? Ja, det blir skitbra. Om du är beredd på att få en klubba i skallen så blir det nog bra. Jag ska försöka få till en bra klocka. Aj, aj, aj. Nej! Nej, kolla drå, kolla drå, kolla drå. Oh my god! Ja, men det är så bra. Ja, vi tar den. Har du spelat golf förut? Nej. Det var faktiskt inte första slag. Ska man ha sådär låg pegg?
Nej, men jag kan inte ha så hög PEG. För att du slår... Nej, för att jag skyar den i sådana fall. Jaha. Sikta lite på högre. Nej, jag slicear bollen nu för tiden. Ja, just det. Tror jag. Eller jag vet faktiskt inte vad som... Vad det kan... Jag har inte tränat drive. Men det är vad som helst. Men vart siktar jag? Du siktar mitt i fairway. Men vad är det till bunkern? 165 meter, okej. Okay. Ja, vill du sikta mer? Jag tror inte mycket här om mig själv. Oh. Sväng, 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 sväng. Ja, men den är... Hur kan det gå? 176 meter. Men det kanske var motvind. Jag tycker aldrig att de här trackmansen faktiskt funkar. Nej. Så, nej men så, vilken... Misread. Du ska nog sikta ganska rakt. Du? Så då. Kör hårt. Kör så du ryker. Det är ju visst det. Är du blind eller? Ja, vi får se det här. Akta julgranen bara. Hallå? Då kände du ut på parkeringen. Nej. Du är bokstavligt talat i någons vardagsrum. Jag tror ni är lite OB. Men... Okej, okay, vad kan vi välja? Min är ganska safe i alla fall. Sorry, din är ganska safe. Rehit. Ja, just det. Vadå, måste du slå om? Annars kommer jag plocka upp bollen på dig. Åh. Kan någon stänga av på golf? Måste man göra sådär? Vad bra. Okej, okay. Ja, men rimligt. Modernt. Mycket bra system. Shoes. Okej, okay, då väljer vi ju en lottboll då. Är det jag? 26 meter. Är det jag? Ja, det är du. Mycket bra, mycket bra. En liten här. Lätt chip bara. Landa lite vänster. Så blir det nog bra. Oj, jag duffar. Nej, det är inte sant. Det är ändå bra att duffa på konstgräs. Tja. Och duff. Aj, aj, aj. Men gud, vi är safe. Abbe, du kan gå för det. Ja. Hur kan det inte gå längre än 26 meter? 26 meter, sen är det 8% power. Och så bara upp den lite. Oj, den är ju bra. Jag vet. Vad gör du? Jag vet. Ja, men snyggt, Abbe Golf. Därifrån är det lätt. Två putt. Hallå? Vad valde du för stimp? Stimp meter? Den är på green. Ja då. Eller kommer vi bara putta den? Nej, vi måste chippa. Men kan, ja. Vi kan väl välja putter? Eller? Ja, men det är ju tråkigt. Tryck continue. Nej, confirm bank. Okej, nej men vi går för chippen. Nu ska jag chippa. Nu kan vi chippa i, ja. Jag tror jag har den. 4 meter är typ fram till duken, va? Bra då. Ja. Oh. Den är ju asnära. På att gå i. Oj, oj, oj. Nära. Abbe, du vill ju landa den lite kort om... Jag har linjen, så. Ja. Men i och med att vi kör scramble, fattar den att man sätter alla puttar då? Eller? Nej, den räknar ut. Ja. Snitt. Som en vanlig. Mm. Ja, men bra försök. Ja, det är en putt i alla fall. Jättebra. Oh. Riktigt fadäs på hålet. Par. Par. Det tar vi. Bra 25 meter. Hur går det för oss? Jättebra. Ja. Ska vi köra ett hål till? Auto-finishing. En putt par. Mm. Nästa hål är också driver. Ja, du kan det här. Ja, jag har spelat pebble många gånger. Ja. Jag växte upp på den här gången. Just det. Jag bor i huset som Albin träffade precis. Ja. Par 5 också. Det är kul. Vad heter det? Jävlar. Nice. Ja, det är trevligt. Det är mycket trevligt. Hur lång är den då? Jag heter Driver Green.
412. Oj, oj. Nej, oj, men, oj, oj. Men, ja, alltså, men rimligt. Det är här som är så konstigt. Rimligt. Ja. Vad säger du? Har han träffat sig? Nej, det har han inte. Får vi släppa upp här? Jag vet inte om det är för att vi har ljuset som... Sväng, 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 sväng! Nej, inte studs på bilvägen. Oj. Okej, ingen press på... Abeg Jalf. Dock, den är i spel. Ja. Tittarna vet att jag inte känt pressen var två när vi spelade. Just det. Ja, då var du ruggig där. Det var ju sist vi spelade i matchspel. Okej, hur långt blir den kvar? 265. Jag tror inte för mycket om dig själv bara. Långt och rakt, snälla. Wow! Nej. Jo. Nej. Över bunken bara. Yes! Woho! Okej, vi lever. Ska vi ta min eller? Du har ju 160. Ja, du hade... 260. Ja, just det. Den tar vi. Vi tar Abbey Golfs boll. 172. Oj, vad trevligt. Hurru. Ja, 93 power, 73 spin. Har ni ätit något mer här från vårt julbord? Eller har ni skippat det helt eller? Man kör några skumtomtar lite då och då. Det är så fräscht att äta när man har hållit sina men golfklubbar är relativt fräscht. Kör en liten... Oj, nu ser jag för här. Så. Järn sexa. 172. Oj, oj, oj. Varför det? För du hade ju linjen. Du måste ju sikta dig. Jaha. Ja, ah, det kunde du väl sagt innan jag slog om du visste det. Du slog 75 meter. Brorsan, nu är jag ju i Åmål. Gud, nu vet inte. Ja, vi får testa. Men ja, jättekul. Jättekul. Oj. Oh my god. Fett blås. Hallå, nu måste du rehit. Måste jag? Nej, jag tar ju dropp. Så. Så. Vi kör fairway, så, confirm. Vi kommer ändå inte välja den. Nej, exakt. Åh! Oh, har du sett mina blåser? Jag fick det nu. Du kör också lite där ute till höger. Gör egen igel? Ja, gör det. Egen igel är den typen. Sikta lite vänster nu. Ska jag sikta göra åt det eller? Så, nu kan du slå rakt. Eller ja, lite vänster ändå. Nej men bra så. Men den är med. Ja då, det blir bunkerslag. Yes alltså. Yes alltså. Alltså vilka otroliga pizzor, hallå? Ja. 21 meter bunkerslag. Nu. Vi ska äta. Du får inte spela klart hållet. Nej, men jag vill ändå inte chippa alltså. I branschen. Nu ska vi prata bransch. Stäng av. Trackman. Golfvärlden. Ja, jag tycker vi ska prata lite så här John Rahm och Libertor och allt det där. Politisk debatt. Har ni någon uppfattning? Ja, men vad tycker ni om att folk liksom lämnar... varje dag liksom för Libertor. Ja, det. Hade ni gjort samma sak? Så jag hade tackat ja innan den här frågan. Alltså om det handlar om de summor och pengarna. Ja, hur mycket jävligt är det? Tid. Han fick ju typ 5 och någonting miljarder. Sen samtidigt, de är ju redan hur rika som helst. Mm. Så vad tjänar det? Jag tror han hade spelat in 77 miljoner dollar totalt. Ja. Han hade spelat in 77 miljoner dollar tror jag. Oj. På hela sin karriär. Ja. Och nu fick han 500 miljoner dollar. Nej men alltså det är sinnessjukt. Ja. Men alltså tycker ni att... Fan snackar jag om att det här, men jag gör det för
att så här, göra golfen bättre? Eller så här, nej, han snackar goja. Utvecklingen om golf eller vad han säger. Håller ni med om det? Nej. Nej. John Rahm tog ett litet snedsteg där alltså. Mm. Men vi får se vad som händer nu. Filma vad han har fått. Vad sa du? Jag filmar vad han har fått. Den filmar nu? Mm. Pizza. Den är faktiskt väldigt god. Mm. Väldigt god pizza. Du äter någon margarita? Ja, typ. Du äter någon typ av pepperoni? Eller pepperoni-variant. Och jag äter någon... Ja, det där. Fast på den. Oj. Jättegod. Ska den ligga här då? På mig? Eller? Jag tror Gurra byter. Men... Tittar ni på Root Wars? Nej. Är det för liksom... Ja, jag tittar på det här. Ja, är det kul? Alltså, det händer ju saker hela tiden, men det blir inte alltså, samma golv. Alltså, det är svårt. Det är svårt. Jag vågar inte uttala mig något, för jag var ju medlem på privatorerna. Alltså en jäkla massa år. Mm. Så jag får inte säga vad jag vill. Nej. Men de gör sin grej. Men jag är nog lojal till privatorerna. Ja, det känns ju bara weird att det ska finnas en annan tour som ska konkurrera mot det liksom. Mm. Ja, alltså konkurrens är aldrig dåligt tror jag. Nej. Det är inte dåligt, men just att det är samma av en pengar liksom. Mm. Fula pengar, smutsiga pengar som kommer in i branschen. Verkligen. Sportwashing. Mm-hmm. Men ser ni liksom på Rom, ser ni på John Rahm annorlunda nu? Absolut. Ja, du fått en annan bild. Ja, ja. Mm. Alltså det är ju länder som inte... stöttar kvinnliga rättigheter och HBTQ och sådana grejer. Mm. Om han tar pengar, vad skrattar du åt? Om han tar pengar därifrån så är det klart att han är med och stöttar det liksom. Mm. Jag är inte bry sig tillräckligt om att... Ja men exakt. Mm. För han är pengar viktigare än kvinnliga rättigheter. Säger ganska mycket. Så bra. Har du något att säga där borta eller? Nej, då så. Tror ni att det kommer bli ännu större nästa år? Liv. Ja, jag tror det. Ja. Jag tror de kommer pumpa pengar. Jag har de... Ja... Världens bästa golfare. Vadå? Ja. Näst bäst. Eller vem är näst bäst? Rom. Han är näst bäst. Skott är ju bäst. Ja. Skott är ju fortfarande bäst. Vad gör du, Gurra? Filma för Liv. Men alltså, du måste ju visa mat. Men han var ju så dålig i Ryder. Det var ju för dåligt. Skott. Jaha, kolla. Ja, men han... Pepperoni-pizza. Mm, mycket bra faktiskt. Den är väldigt god. Jättegott. Jag är taggad på den här vita pizzan. Det är... Den vita pizzan. Svann. Du gillar inte sådana vita pizza? Nej. Tittar du något på den kvinnliga golfen? Nej. Nej? Tittade ni på Solheim Cup? Nej. Nej. Alltså jag tittar knappt på herrgolf. Okej. Okay. Jag jobbar i en golfbutik, där har vi på oss tv med alltså, golfen som går. Det brukar vara mycket damgolf som man kollar på klubben. Så jag följer med liksom, en del, men inte jättemycket. Måste bli bättre. Ja. För vi i Sverige, alltså, vi har ju duktiga jävla damer inom golfen. Det är sjukt vad vi är ute. Men det är helt sjukt att liksom... För annars har det varit ett så stort glapp från typ... Vad var det, Caroline Hedvall? De andra som var som är väl kanske 10 år äldre än Neumann. Vem? Ja, Liselotte Neumann som var den första svenskan som var en major 1988. Mm-hmm. Ja. Jo, men jag menar alltså det och så nu bara kommer där Lindgrant, Maja Stark, alla de där nu alltså samtidigt. De är ikoner. Ja, Karina Klüft. Alltså, hon är äldre. Mm. Även damgolfen, de är duktiga alltså. Mm. Ja. Svenska damer har tagit 16 majors, medan herrar har tagit en. Mm. Oj, vem är det? Henke. British Open 2015. Men just, alltså gud, när jag följde skärpning. Det, alltså det var det sjukaste. Ja, det var ju jättelänge sedan. Ja. Jag spelade inte, jag var... Men du hängde med? Jag var 7 pass. Jag var 8. Nej men, ja, det var otroligt. Så det var verkligen historiskt också. Ja, det gör med Phil Mickelson in i det sista. Jag tror Ludvig Åberg vinner en inom 2 år. Jag kan satsa
20 spänn på Ludde. Oj. Hela krigskassan. Det är ju lågkonja liksom. Kul att gå bra på svenska. Mm. Verkligen. Ja, mer har hänt inom branschen. Ja, vad har, alltså... Hur tycker ni att... Tänkte ni mycket på så här, alltså good, alltså golf på YouTube? Inte så mycket alltså. Nej. Lite grann. Mm. Det är på vad de ligger ut för någonting. Jag vet det här med att Grant och Michael lämnade ut. Just det. Det är ju, ja, kanske. Jag vet faktiskt inte. Det är väl stort? Ja, väldigt stort. Det är ju större än Victor. Ja. Ja, men alltså, så känns det massivt. Men, jag tycker att det blev sämre när de lämnade. Jag kan säga så här, jag var good nörd. Oj. Tills Mike och grannarna. Säg. Ja, då är good nöt ut lite grann för mig. Och sen har de tagit in massa andra människor, så de är inte duktiga, men de blir inte samma grejer. Nej. Man kollade ju på dem för personligheterna. Ja. Nu drar på dynamiken liksom mellan. Ja. Ja. Och sen så bara andra människor. Kollar du Brian Bros nu? Brian Bros. Ja. Brian vem? Brian? Brian Bros. Det är George Brian och Wesley Brian. Wesley Brian har vunnit på PGA-touren. Ja. Och så är det hans lillebrorsa. Mm-hmm. De har blivit lite stora nu senast. Ja. Mm. De är roliga att kolla på. Det blir så att Google har tagit upp så himla mycket plats. Och sen så är det fast färre börjar följa dem. Så man får lite golf, man orkar inte titta på dem. Så att man inte gillar dynamiken längre. Men ni vet vem som är störst? Richie. Ja, verkligen. Korrekt. Ja, han har så himla bra position. Mm. How to stop slice the driver. Kollar ni någon golf nu under låtsång? Nej. Nej. Golf är så oattraktivt under vintern. Ja. Så man är typ, det är alltid kul. Man kommer alltid älska det. Vi hoppas ju då att folk tittar på den live. Det hoppas jag. Mm. Hur många är som tittar? Vet du det? Det vill inte veta. Vi får en nickning av det här. Maxis. Yes. Nej, men Rick Cheese, han är kul. Ja. Ja, alltså han är otrolig liksom, produktion. Alltså, ja. Jag undrar hur många det är som jobbar med den kanalen. Det är ett företag. Ja, exakt. Det har blivit samma sak med Good Good. Ja, alltså, precis. De är vd liksom. Ja. Har ni startat bolag? Hur går det för er rent ekonomiskt och sådär? Alltså, vi krigar. Mm. Vi har ju samma agent. Hur känns det? Det är bra. Det är bra. Det är bra. Ni tycker att det är bra? Ja. Jag tycker inte att det är bra. Varför inte? Känner så här, hon är min. Och sen bara ni kommit och bara så här. Golfare har jag också. Jag vet inte med det jag menar. Alltså, Johanna take over. Ja, verkligen, hon tog alla med bara i ett svep. Ja. Under Kalforsrundan hon bara. Ja. Mm. Tog er mail. Ja. Men just att liksom jobba liksom med samarbeten, känns det kul? Ja, det känns intressant. Ja. Och se vad som händer nästa år. Ja, vad är drömmen nästa år? Rent alltså jobb, sociala medier, influencer, alltså, den biten. Drömmen är ju att få alltså erbjudande av Livetoren och komma och spela där. Kanske inte typ 100 mil. Du vill inte vara på där. Ja, men gå för att gå själv. Han får gå själv. Ja, du får 100 mil och gå till Livetoren. Men alltså typ vara där och bara göra content typ. Syns inte. Ja, nej, men alltså drömmen är väl bara kunna göra så mycket videos som möjligt. Ja. Hade det varit en dröm att gå ner i tid på ert vanliga jobb? Typ jobba 50% på ert nuvarande? Ja. Är det någonting ni vill? Ja. Du är inte helt. Nej, jag tror inte. Hade du inte velat jobba med göra videos heltid liksom? Jo, det var kul, men jag trivs bra på mitt jobb. Ja, men. Väldigt bra. Ja, men trivs du inte bättre med att spela golf med honom eller? Jo, men kanske inte hela tiden varje dag. Det blir nog ganska. Det beror på hur mycket man tjänar liksom. Ja, men tillräckligt så att det täcker. Man vill ju inte ha snittlön bara och gå runt och spela golf. Nej. Då tjänar man ju hellre mycket och jobbar. Håller ni med där hemma liksom? Hade inte ni vill hellre då var på ett vanligt jobb än att typ åka till Spanien och spela golf och tjäna samma. Ja, men det är nog lite två olika saker. Alltså det hade ju varit kul. Men man kanske inte vill liksom säga upp sig helt och bara göra golfgrejer. Man vill ju ändå liksom bygga upp en liten karriär, klättra lite i trappan. Så inte en karriär inom sociala medier? Jo, alltså antingen eller. Ja. Ja, men jag kan inte välja nu liksom. Rakt upp och ner. Nej, men är det en ambition just att du vill nå dit? Jag vet och kunna inte. Jobba jag behöver tänka lite mer i frågan. Okej. Ja.
Klokt sagt. Ja, tack. Vad tänker ni? Ja, fattar. Du då? Min dröm är att kunna göra det på heltid. Ja. Men sen är det ju svårt. Speciellt eftersom vi bor i Sverige, det är inte jättestor publik. Nej, det blir det bara halva. Det finns inte jättemycket pengar i det. Men det är svårt att kunna göra. Ja, vi jobbar på exakt. Det. Mm. Men såklart, om man kan få ut en bra lön alltså, så man kan leva på det, då hade jag lätt kunnat tänka mig att testa det. Mm. Sen får vi se om det funkar, liksom, om det går runt. Mm. Ja, men det är ju risk alltid. Ja, ja. Liksom. Man vet ju inte hur det kommer gå. Men det är det som är kul. Ja, ja. Men det är en dröm. Men det händer nog inte nästa år. Nej, men 2025? Ja. Ni kan ju börja prata på engelska. Har ni några funderingar på det, eller så här, tankar på det? Ah, tror ni att det går? Det finns ju två killar på TikTok som pratar på engelska givetvis, men också gör lite sketchaktigt inom golf. Jag vet inte vad de heter. Och det går ju svinbra för dem. Mm-hmm. Vet du vilka? Pointer Brothers. Eller? Jaha. Ja, ja. Ja. Kan vara de. I don't know. Det här tror jag vet. Ja, men de är ju massa utanför golf också. Alltså, eller jag vet inte om det är de. Jag vet inte. Det var en som hade en stort lockigt hår. Men jag tror jag vet vad de är. Men, och så var en brunhårig, en blonda. Nej, jag tror inte det. Och de känner ju det. De är ju jättestora. Ja, men funderar ni, alltså, skulle ni kunna prata på engelska? Nej, alltså det känns som att ta bort lite det personliga. Man är ju inte sig själv när man pratar engelska. Nej. Man får liksom inte ut samma saker. Så man går liksom från Abbe till Abbe. Abbe Golf. Abbe Golf. Säg din slogan, tänkte jag säga. Säg det på engelska. The stimp is back, you already know. You already know. Ah, nej. Nej. Och så här, de kanske inte fattar liksom er... Alltså i och med att ni pratar på ett visst sätt. Och de i USA hade bara så här, varför pratar de så här? Liksom. Även om det är karaktär. Det blir lite konstigt. Ja. Det hade varit enklare om man hade någonting från början. Då är det enklare att liksom gå från det, om man redan är lite känd. Jag har en fråga. Det finns ju hur många alltså, kvinnliga influencers som helst. Alltså i Sverige och i världen och sånt där. Vilka, har ni några manliga influencers som ni följer? Bara, den här killen inspireras jag av. Alltså, I Sverige? Telefon och kolla alltså. Alltså golfaraben. Ja. Han är kul. Så jäkla inspiration alltså. Nej, jag vet faktiskt inte. Ingen sådär på raka. Ja, men det är det som är så sjukt. Att det är så himla stort bland kvinnor och tjejer. Liksom. Mm. Det finns typ, alltså det finns så få. Ja. Det är typ såhär Johnny Edlind och Filip. Alltså som är såhär manliga influencers. Det skulle ju vara Anis Dondemina liksom. Ja. Ja, och Anis. Exakt, men han är ju sån tv-personlighet nu. Nej, det är inte riktigt samma sak. Nej. Är det svårt? Tänka om det är någon. Nej, men jag tror inte man följer någon som man liksom är så här, wow. Vad följer ni för människor på Instagram? Uff, jag använder aldrig Instagram. Nähä? Alltså, jag följer golfare. 15 minuter per dag alltså. Gud vad bra. Ja, jag använder TikTok istället. Eller YouTube. Så det är så bra. Ja, nej. Fattar. Så ni har inga så role models? Nej. Alltså inte inom Sverige. Alltså okay, ingen som kommer inte... på rak arm sådär nej, liksom. Nej, så svåra frågor kommer jag på. Ja. Förstår. Nej, det är faktiskt inte lätt. Nej. Men okej, USA då? Bra fråga. Mm. Jag ska säga, inte i Sverige. Och så har du ingen utanför Sverige heller. Det är inte så här, man följer ju inte folk på samma sätt. Okej, skippa den här frågan då. Men det var en bra fråga. Men ja, det var... nej, men alltså, jag tycker det är så intressant. För att som sagt, det känns som att ja, det finns nästan för många tjejer. Vi ska ha paus på 10 minuter. Så vi ses om 10 minuter. 20. Vi ses halv. Vi ses 20:30. Nu kan ni gå på toaletten allihopa. Ja, och vi ska prata om vad som egentligen händer i den här liven. För att vi har inte följt med några papper. Ja, Gustav, vad händer i liven? Vi har kommit hit. Oj. Eller jag vet inte. Det har ju inte... I mikrofonerna. Alltså, hör de oss? Hallå.
säga typ 60 innan nu. Oj. Men det är paus, det är paus, ja. Ja, men det är bra för att få paus. Ja, men tycker du det? Alltså, de sitter kvar i 10 min. Edamamer, edamer menar jag. Edamamebönor? Edamamebönor. Edamerost med smak av brynt smör. Mm, perfekt på pepparkakan står det här. Varsågod. Ska jag också smaka? Ja, alla ska smaka. Brynt ost on the pepparkök, det blir brynt ost pepparkök. Det här var inte det jag sen upp till. Ja, ah, jag vill inte ha på den så att... Det jag själv. Ja. Så. Han barnsliga. Vänta, vi måste äta också samtidigt. Nej, ja. Då behöver vi inte röra varandra. Hallå, vad gör du för något? Nej, jag gillar inte sånt här. Men... Så, jag tänkte bara göra lite fint. Okej. Okay. Relax on the Mac. Skål. Oj. Smakar ju typ ingenting. Åh! Ni överdriver. Det här var det värre än skolmaten på onsdagar. Vad var det då? Vegetariskt. Jaha. Nej men alltså, det där smakar ingenting. Inte värt att köpa, smakar lite för sött. Nej, det var nice, det var nice. Men. Julsmak skulle jag säga. Ja. Mm. Nej, det är mycket godare med den här. Men jag tyckte att den här smaken, det här är ädelost med päron. Men jag tycker att den smakar för mycket pigelin. Och eftersmaken är för mycket ädelost. Men det tycker jag är gott. Ädelost dock. Jag gillar blåmögelost. Mm. Nu ska vi kolla på videor då som Gustav förberett. Och det är alltså de bästa golfhändelserna på touren i år. Ja. Eller hur Gustav? Inte bästa, men bra. Höjdpunkter i alla fall. Och så kan du berätta vår ljudsituation så att säga. Ljudsituation. Ja, vi kommer inte kunna prata samtidigt som vi tittar. Så vi kommer kunna prata efter ni har sett klippet. Men nu ska vi först titta på Rory McIlroy. Birdies, eller får jag berätta? Ja, alltså. Birdies final two holes to win Scottish Open 2023. Jag kanske behöver slänga upp den här. Oj, nej, nu gör jag kaos här. Ability to hit it high in the air and cut it. A few players that could get at this flag. Be good, Sam. It's going to be good. When this finishes, you're going to like it. You're going to really like it. What a shot. Absolutely magnificent. I don't think it was as good as Bob's on 18, but this is easier to read. It's more obvious to see, I would say. Got to be hit positively though. It's not one for dribbling. Yeah! All time at the top. Exciting stuff. There's 18 to go though. Magnificent. Why don't we have shot trace of there? We couldn't see it, could we? Did no idea. Driving on.
not the driver though. That feels a lot of club to me. This comes out low, it will just keep on running. Out of it, ball below your feet, wind in your face. It looks like it's cutting it into the wind, Ken. The office spot. This is cutting in, it's too much. Oh, for goodness sake, what is going on? Det är en järnsex som han är vana för. Lord left to right. Carries it all the way. Jo, men det är ju precis när British Open. Det är tävlingen innan British Open. Så. For the title. Den första British Open spelades. Ja. Från 2000. Och där vinner jag. Rory McIlroy. Det är en bra putt i hål. Det var det. Var emot honom? McIlroy lands his first. För att han låg under. Eller han... Han låg två efter. Mot alla odds. Ja, han gjorde eagles. Jaha. Nej, birdie ju. Han gick två hål. Kom igen, väx upp. Men det här, ja, det känns som att han har varit med så länge. Han men ändå presterar på högsta toppen. Alltså kolla, han har ju... Rory har ju problem. Han har ju seriösa problem. Han kan ju inte vinna majors. Han har ju mentala besvär. Ja. Fast han har ju vunnit ett par stycken. Ja. Han har bara inte vunnit i Augusta. Jo, men alltså det är som här. Han går och vinner veckan innan The Open. Och sen spelar han urkast på The Open. Vad sa du? Nu sa du i The Open två gånger. Ja, men, det här var ju tävlingen innan British Open. Ja. Jaha! Och sen när han spelade British Open så gick det... Offenders. Okej. Ja, men kul att se honom i det här i alla fall. Ja. Älskar att se han. Men så gullig. Ja. Lilla irländaren. Ja. Lite gråhårig bara. Ja, verkligen. Men det är inget fel. Det ska vi inte. Han är ju farsa. Vad taskigt. Ja, det är sant. Han är typ tvåbarnsfarsa. Ja, verkligen. Oj, hole in one. Nu. Hole in one for Michael Block. The 15th. Det var han som var tränare. The fairy tale story. Nej, det var det. Ursäkta. Slam dunk. Jag såg det här live. Hallå? Det är du som är skit. Mm-hmm. Nej, jag såg det. Live på tvn. Jag tänkte att jag var där. Får man se repris på det? Jag har guldfiskning, jag kan inte se hur han gjorde det. Jag tror han gjorde bördigt. Jag är så glad. Ja. Hallå, kan jag få, nu vill jag inte se honom gå. Han spelar ju mer. Slaget. Ja. Han var ju tränare. Det är varje år på PGA, det är ju såhär PGA-tränare. Eller PGA-tränare. Va? I de här PGA-tränare? Ja, de får ju tävla mot varandra och kolla in. Ja, han kollade in. Och så klarade han kutten, första tränaren att göra. Det är därför man får mycket här. Kan vi få se slaget igen, Gustav? Men det kommer. Kan du spola, eller? Alltså, nu ser vi bara honom gå. Det tror jag hela dagen. Kolla. Rakt i kort. Alltså, det där är plopp. Så sjukt. Vet ni hur långt det var? Nej. 152 yards. Mm. Det är typ 125 meter. Var det 152 yards? Typ. Gissa vad han slår för klubba. Järnkotta. Sjua. Oj. Han är nog typ. Han såg en järnsjö upp typ 130 meter. Ja. Det krävs, alltså, det är starkt. Ja. Ja. Men han slår ju mycket längre, det var ju en punchad. Ja. Det visar ju kontroll. Ja, han är tränare. Ja. Nu ska vi se Maja Stark göra en stunning hole-in-one på Freed Group Moment. Också Scottish Open. Ja. Mycket på Scottish. Där bakgrunden är Arnold Clark. Vem? Står på reklam. Well, the mood's lifted now for Maja Stark. What a moment. In the nick of time, you feel like she just pulled the ace out of the... Dock, något jag inte fattar, det är såhär folk som går i hios, alltså varje år. Mm. Vi känner ju några som jag säger, för många hios. Men ni vet inte. Ja, men alltså, ja, de har de någon tanke. Det känns som att det är mycket tur. Du är en kille, det är bara tur.
closer is that to actually going in the bunker though? Exactly. Men då är han bedrövd på allt annat. Det är it's pitched level with the bunker. That's not where you want to be pitching. You want to be pitching at the flag and release ja, down. Let's have another look at this. Ja, då går vi vidare. Nu kör vi. Nästa klipp. Starkt av Maja Stark. Ja, verkligen. Så aldrig det igen. Just det, Ska vi se Ludvig Åbergs bästa slag under Ryder Cup? Han svinger så himla mysigt. Den är så snabb. Den ser typ snabbspolad ut. Eiberg just trying to fade this into this pin. Just tucked it on the line. What a cut. Ejslag. Jag bara jobbar bort i det. Han behöver väl ejslag. A little bit of breeze off the left helping this. He's having a go with it. It's not going either way, is it? Good chances. Given a chance. Wow. Tom, hold on a minute. Let it finish. For birdie and to win the hole for the Europeans at nine. This would take them three up. Over the back. Last rights in this match. Men det är det Solheim Cup? Nej, är det Ryder Cup? Det took quite a while to place it. That's how big the slope is. Just in there, quick. Vet ni hur det här med att kvala in till OS? Alltså vilka kommer att spela OS till Sverige? Ja, men liksom hur avgörs det? Det är landslaget. Ja, de var väldigt... De som har störst chans att vinna. Av det inget kvalificering. You gotta love watching this kid. 179. He's fresh. Och då, vilka tror ni då? Åberg och... Det är väl två? Lindman. Ja, Lindman. Nej, ja. Norman kanske. Ja. Jo, Lindman liksom, har lätt kunnat lira. Han är ju för bra. Han vann ju på PGA-touren. Det är ju ingen annan svensk som gjorde det i år. Förutom Åberg då. Det är de två. Ja, du är väl det två bra. Eller är det två? Ja, det är de två. Ja, men vi ser de två. Och Lin. Oh shit! Ikon! Lee Westwood. Nej, det är ju Michael Jordan. Oberg. Ja. Det är kul att se att det går bra för en svensk. Ja, verkligen. Det är på tiden. Har ni liksom ambitioner, alltså, om ni var lite bättre på golf, hade ni velat satsa och bli proffs? Ja, absolut. Om man bara... Då kan man inte bara vara lite bättre, det måste vara mycket bättre. Alltså, om du var brutalt. Extremt mycket bättre, hade gått fem år på college, så alltså, hade velat bli proffs. Om jag var av Luddes kapacitet, då hade inte jag... Tackat nej. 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 Okej, nu ska vi se terrifying moment when tree falls nearly crushes crowd at Masters tournament in Augusta, Georgia. Let's see. Oh, my god, a giant tree. My god, vad roligt. Fattar för det där trädet. Det är väldigt många smala, långa träd där. Mm-hmm. Vad var det, 17 skadade? Nej. Men gud, no interest. Ja, det var ju sjukt. Vi skulle bara se trevliga saker idag. Oj. Inte hemskt. Independent.ai. Visa verkligheten. Åh, kan du sätta på det och kolla? Det är min favoritvideo. Men gud, tre och... Ja, ni får kommentarer om träd. Det hade kunnat sluta illa. Men det finns en väldigt duktig golfare som har med träd att göra. Tiger Woods. Just det. När Tiger Woods kom tillbaka. Nu har vi velat höra lite djup. Fairway medal as well. Lite applåder. Lite de sa typ såhär. Next on to Tiger Woods. Här kan du vara kommentator här. Och alla filmar. Nej men alltså. Tiger Woods. Så he's aiming up left side. Only fairway at the first. He's gonna go for a little bit of bit of fade. And it's a driver. No it's not. It's a five wood. And he is official back. Looks like the marshals waiting this one. He's top left as well. And he misses the fairway, fortunately on the right side. Well, he's going to have a great dokey in at the green in the bucket. 193 is the front. Oh, and he hits it really nicely. It's a low one. It's gonna run up on the front side of the fairway on the green. Oh, perfect. He's gonna have a nice little look at a nice up and down for the birdie.
på det hålet. Hela första. He takes off his glove. We're gonna see the replay right here of the curvature of the ball. Det var så chippen. What a nice penetrating ball flight. Ja, det är samma slag igen. Yes, it's the reprise. Ja. Now Tiger Woods here with the ship. Gud, oh, kameran så nära. Perfect hit. Det är jag, Gustav. Only he gives it some top spin. It's gonna roll out nicely. He's gonna have a great putt for the vet birdie. Vet du vad jag har topspin på till förra? Yes, of course. He's gonna have a 1.5 meters for the birdie. I think he's gonna get it right in the cup. In the cup. Let's see what he does here. Perfect stroke and it's right oh in the hole. God. He's done it. He's back with a birdie. The goal. Oh shit! Leo Westwood. Vad är han där igen? Men kan inte ni börja göra mina såna här slutskärmar? Jo, kan jag. Tryck på den här, tryck på den här. Och jag börjar göra era slutskärmar. Oj! Golfturen! Hey, hey. Hallå! Bittest. Det är det, så att det är skolrekord i bittest på Hagnäs. Jo, det är sant. Vi lär ju testa lite fler andra sporter. Ja, vi ska göra det. Mm, jag tänkte. Har du testat cheerleader? Nej. Jag har gjort det. Hej! Oh, hej! Ja. Absolut inte. En fråga. Det blir bra! Jag ser jättemycket här. Står du någon annanstans än vad vi... Där går det. Jaha, ja. Oh, ja, jättegud. Så här, okej. Okay. Ni är ju på lite olika nivåer, ja. Du kan stå långt, mm-hmm. Du kan stå långt, du kan stå också långt, men på olika, olika sätt här. Mm. Okej, okay, så här, utmaningen är, det finns ju en övningskarta. Just det. Med olika avstånd. Ja. Vi ska spela järn 5. Ja. Men vi har ju lite olika avstånd, så man tar järn 5 på den distansen man har ungefär. Ah. Du frågade oss innan vad våra favoritklubbar var så att ingen skulle välja den. Så jag tog det sämsta liksom. Du gick på den, för min favorit är järn 5 egentligen. Okej, okay. Och ni har en minut på er att komma så nära hålet som möjligt. Okej, okay. Man kan bara panga kvar, eller? Ni tar man tillsammans en minut. En minut kvar, men ni två är en minut tillsammans. Så vi sätts en gratis videonspelning av Börje. Va? Ja. Ursäkta som jag betalar! Nej. Otroligt ju! Vadå, när Albin, jag hoppas du fattar! Jaha, så menar du, jag behöver inte fakturera, du behöver inte fakturera mig främst. Abbey Golf, jag hoppas du är redo. För jag kommer vinna en inspelning. Vi skulle ta en järn 5. Ja, alltså, du tar en järn 5 och du tar en järn 5. Ja, ja. Men det är kanske olika avstånd. Och Maxim? Va? Oj, oj, oj. Ja. Men jag har en järn 6 som är loftad som en järn 5, får jag ta den? Nej. Men det är en gammal. Ja, det är nej. Det är min järn 5. Ja, har du en järn 5? Jo. Jo. Men jag ska köra en järn 5. Jag måste flytta på stolarna bara. 155. Jag vet inte hur långt jag slår min järn 5. Vad ska vi... Men vad, får vi en minut tillsammans? Ja, för ni är lag. Ja. Är det total eller carry? Nej, men det är närmast hålet.
hade lärt sin lilla... Är det den kameran eller är det den kameran? Jaha, okej. Okay. Nej. Jaha. Du bara längst eller? Jag tror man skulle komma så nära typ 170 som möjligt. Nej, utan vi ska till en flagg. Men vi slår ju olika långt med våra järnfemmor. Då får ni välja. Då kanske jag står här och... Nej. Ni får välja också. Ja, exakt. Ja, men... Okej, okay, Albin, hur långt ska vi välja då? För att vi slår inte lika långt. Nej. Här är en knapp. Vi behöver ha en tidskontrollant. Vad ska vi ta? 190 då, eller? Måste vi ha samma? Vi måste ha samma mått ju. Måste vi ha samma mått? Ja. För det är lag. Ah, ryggen hit. Vi får ta 185 då. Ska ni börja? Fast jag kan inte slå min järnfemmor 185. Ja. Jag men vänta, vi måste snacka ihop oss för att vi slår ju jätteolika på våra jämfemmor. Ska jag börja? Ja, eller ja. 155. Vad säger du? Jag säger hellre 175 och halv. Men hur långt slår du jämfemmor då? Kommer det stå hur nära man är då? 175. Okej, men jag, fast jag men kan jag typ inte slå. Men jag måste bollarna redo. Jag har ju... Du har 300. Ja. Alltså den här går ju typ... Johanna ser till. Kan du slå 185? Ja. Fast nej, vi kör 175. Jag kan försöka chippa den lite. För jag kommer absolut inte kunna slå något kortare än det, liksom. Jag tror dock inte du tjänar så mycket på att ta fler bollar, för att den ska ändå komma tillbaka hit till skärmen igen. Men gör din grej, liksom. Kör. Om det är så att jag valt fel avstånd... Nej. Ja, så här, tänk efter. Du får välja avstånd, alltså. En gång. Ja. Det är samma som de här får också bara välja en gång. Ja. Ja, men det här borde vara bra. Ja, ja okay. Klar. När jag träffar bollen, då sätts tiden igång. Det är den till höger. Jag ser rakt. Bara. Aj! Lägg bollen lite längre bak. Den är bra alltså. Mm, den är riktigt bra ju. Nej. Gör en rulle upp. Woo! Ja, men gud, bra start! Men gud vad nej, bra! Nej men kul! Landar innan green, rullar upp till. Men jag såg bra. Det står dock inte avstånd, men det kanske står sen. 2,8. Ja. Aj. Var tittar du? Jaha. Nej, det är ner 2,8. Men alltså, hon är ju sniper med järnfemman. Hallå? Kan inte vi också få slå till 155? Nej! Det här är inte min favoritklubba. Oj, vad dåligt. Oj, jag har ju bollar här. Vad har vi för tid, Maxi? Jag flaggar. Oj! Ett slag man till då. Man hinner ju ingenting. Okej, så vi hinner slå nästan två slag var. Nej, hinner slå två slag var. Nej, våra flyger är mycket längre. Ja, det är sant. Vi ska typ 200 meter bort. Just det. Eller ja, vi kommer inte kunna ta 200 meter. Ja, ni kommer ihåg hur nära jag var, eller? Vi måste... Ja, man måste... Oj. Men gå till mitten av bollen bara och kolla. Ja, den är 3,2... Oj. Men du måste... Albin, vet inte du om man kan se någonstans? Hur långt från det? Jag är nöjd. 2,7. Ska jag börja slå två eller? 2,7 då. För att det kommer vara bättre för dig. Måste vi välja typ det? Kan vi inte välja typ 120? 120? Jaha, och bara göra så här. Ja. Men jag tror det är svårare än att slå fullt. Det tror jag. Det känns verkligen fusk. Nej, vi var bara smarta. Vi kan välja 20 med. Vilka avstånd vill ni ha? Vilka? De skulle ju ha vilket. Alltså vi får typ ta 175 i sådana fall. För det är rätt länge för dig. Eller är det för långt? Eller för kort? Nej, jag vet inte alltså. Men säg bara, du kan inte bara säga... Hur långt vill du slå? 175. Ja, då tar vi 175. Så får jag chippa lite. Åh, spännande alltså. Åh, vad fint! Ja, men vad kul att vi fick jävla platågryn. Ja. Nej, vad händer nu? Ey, gurra! Gurra! Okej, är vi redo eller? Ja. Okej, när jag träffar bollen, då sätts tiden igång. Ja. Kör vi varannat eller? Nej. Nej. Jag kör 22 direkt bara. Aj, aj. Bort. Jävla lång tid det tog. Vi ser, ni får köra. Gurra. Hur många slog? Hur många slog jag? Nej, jag slog 4. Ja, ni får slå 2 var. Aj, aj, aj. Bara snackar i baksvingen. Fick hjärtinfarkt. Hur du får ju slå nu. Ja, men det går ju på tid. Jaha. Så, okej då. Nu kan du koncentrera dig. Mm.
Hur går den där så mycket vänster, höger? Det ser bra ut där för oss, Albin. Ja, men det är lugnt. Du får din tid. Jag får min tid, okej. Okay. Det är mycket pengar på spel här. Kom igen nu. Shank inte. Och så gör han den då. Det var ingen shank, men det var inte bra. Det kanske inte ser. Det är gränsfall till shank alltså. Gränsfall. Ja, men grattis. Jag har vunnit allt idag. Ja. Well! Grattis! Gud, vad ska det vara för video? Ja, det är valfritt. Det får ni kommentera. Jag menar alltså... Ja. Jag menar alltså, vi ska åka långt som satan. För det är väl inklusive restid och så gratis också, eller? Det får vi ta en diskussion om. Ni var 17 meter. Upp till Lofoten. Ja, härligt. Kul, ja. Kul. Kan jag få slå en jämfemma till, på typ 185 istället? Ja. Men nu är det 175 eller så. Nej, jag kan inte. Det hade varit något. Men, siktar ju jättemycket. Oh. Den hade nog kunnat kvala in. Absolut. Ja, den är okej. 2,7 meter, det går inte så. Ja, det är faktiskt brutalt nära. Det är det nära. Min broder. Nu då, 175. Nej! Oj! Nej, men det är svårt att slå en halv järnfemma liksom. Ja. Så, ska vi ändra om till 185? Vi är av med bollar nu. Nej då. Ja, 189 eller 185. Eller 184 bror. Oj, står det här blir mycket bättre. Gustav störde igen. Men det är lugnt. Eller? Det där var inte Gurras fel. Det där var jag som svingade snett. Aja, sånt är livet. Det har varit bättre längre i alla fall. Ja. Oh. Så! Ah, vilken smärta. Det där var tråkigt. Det känns väldigt bra faktiskt för mig. Förstår du? Mm. Ja. Utmaning. En utmaning. Närmast 100 meter med en ska vi köra scramble? Var det i och för sig? Vi har gjort det. Mm. Nej. Jo, nu är det scramble. Men det är inte så kul, det är roligt när vi tävlar ihop. Det är så roligt när man ska träffa såna här olika och komma närmast. Capture the flag. Exakt. Och fipa. Men det känns som det kan ta lång tid. Ja, det kör. Men någon som wedge-grej. Vill ni köra den eller vill ni köra någon annan? Men det kanske tar lite lång tid, eller? Någon games? Jag vet inte. Albin, tar man lång tid att göra, eller? Ja, de där känns lite tomt, ja. Men ska vi inte bara köra en närmsflagg då? Ja. På något sån här lite kortare? Ja. Typ 100 meter? Ja. Pebble Beach 7an. Bror, skärp dig. Vi kör target practice på. Och så väljer vi bara 100 meter. Men jävlar! Oh my god! Det där var sjukt nära julgranen. Men den hade kunnat träffa den här stången där nere som åkt. Jag har aldrig shankat en boll i mitt liv. Nej. Mycket att ladda på den här. Varför har du min wedge? Det är shank wedgen. Har du bett om lov? Jag behöver inte be om lov. Jo, det behöver du. Okej, vi kör 105 meter då. 105? 105. 105? Det är ingen wedge. Nej, okej. Vi tar 95 då. Det är en pitch, men alltså... Men vi tar 95 då. Pitching wedge heter det. Ja. Nu byter jag. Ja. Till 91. 91. Det. Eller ska vi köra 66 så här så man kan sätta den. 52 så sätter vi den. Okej. Ja, det är kul. Som att det händer ofta. Hur ska vi köra liksom? Vi kör tre var. Tre var. Ja. Ja, typ alltså. Typ alltså. Ja, nej men det är kul att köra tävlingar med Johanna idag. Nej men alltså jag var på hård träning. Ska man komma ihåg vad det är, hur långt det är, eller?
Oj. Kör! Studsa fram. Oh! Snyggt. Oj. Upp på planket. Det är ändå ganska kaxigt. Stimpen, visa dem vad det går. Ja, jag ska göra det. 52 meter är ju mitt mått. Är det? Ja, det är det. Här är som absolut bäst. Den där är i vattnet. Oj. Ja, jag duffar. Det är därför man bara slår driver ut på banan. Så slipper man chippa. Nu är det också i vattnet. Hallå? Vad fan, det är ju något fel! Jag står lite längre fram! Jag har ingen längdkänsla bara. Vad är bekymret liksom? Nu är jättevänster. Med käften. Kolla, backspin i backen. Så är det. Oh. Ah. Jag tror det kan vara sista gången jag spelar golf. Tomtefar är här för att dominera. Tomtefar. Julmannen. Ja, alltså Adam hade ju varit absolut tomtefar här ikväll. Ja. Vad då, säger han färga skägget vitt? Ja, men det gjorde han ju i... han färgade inte. Men... i videon. Oj, jäklar. Oj. Är det något fel på bollen eller? Vi är bara extremt dåliga på golf. Och jag kommer slakta en munk nu. Jag trodde det var 72 meter. Men... 52 meter, jaha. Snälla. Men den är där. Den är bra. Kolla. Oj, oj, oj. Jag vinner. Nej. Jag vinner tävlingen. Okej, 52 meter. Oj, jävlar, vad går den va? Den där går i. Skojar inte ens. Oh. Skojar inte ens? Nej. Ja. Det är vad jag kallar en attack wedge. Oj. Ja, ingen vet. Så bra jobbat. Då har vi tränat wedgear. Otroligt. Är det jag? Oj. Hallå. Oh. Är det Johannes tur eller? Titta på honom! Då har jag korten. Sen har Johanna några. Då hoppar vi tillbaka. Oj! Var det bra? Mm. Vad är det i? Typ vaniljkräm. Så pass. Mm. Okej, vi har fått några tittarfrågor inför. Har vi det? Ja. Spännande. Är det några till Arre? Nej. Då kan jag svara. Okej. Okay. Du får se. Mm. Ja, och första frågan då angående just om man skulle tacka ja eller nej till 560 miljoner kronor, eller dollar med det, för att spela på Live Touren om den ägdes av en konservativ stat, likt John Rahm. Hade ni tackat ja eller nej? Jag hade tackat nej. Alltså det är så svårt då att sätta sig in, men ja, nej. Speciellt han har ju så mycket pengar, så nej, absolut tackat nej. Om man själv var John Rahm, eller bara nu? Likt John Rahm. Ja men alltså, ja, men, ja. Jag säga, om jag hade fått erbjudande nu hade jag tackat ja utan att tveka, men jag tycker inte han borde ha tackat ja. Nej. Så kan jag säga. Nej. Nej, jag hade nog tackat, alltså då känns det som att då borde man kunna spela på PGA-touren om man får. Exakt. Eller spela någon annanstans. Och då tackar man nej. Ja. Hur tror du att det kommer gå för Åberg på Masters? Jag kan säga så här, vinst. Du tror han vinner? Jag känner Ludde, jag vet att han spelar. Han är duktig med sina draws. Han har nerverna. Ja, Augusta är en draw, vänlig bana. Ja, det är så. Mm. Jag har ingen aning, men... Jag tror det går bra. Mm. Jag tror inte han vinner. Jag tror det går bra. Jag tror han vinner. Topp 25 i alla fall. Ni hörde det här först. Ludde vinner. Okay. Mm. Hur tror ni att det kommer gå för Linn Grant nästa år? Uff, bra fråga. Men alltså, jag tror också det går bra. Ja, det känns som att hon bara är på väg upp. Ja, jag tycker det är bra. Du tycker det är bra? Ja, jag tycker det är bra. Ja, men det är så svårt att förutspå. Och, men liksom, vad gör hon nu? Topp 10 eller? Antagligen. Ja, men det är lite... Det känns så. Hon är, har varit med i gamen lite längre än Ludde, men det är liksom samma... Det var typ ändå bara ett år. Typ. Jo, alltså... men alltså båda de är bara på väg uppåt. Ja. Det finns liksom ingen stopp. Nej. Det kommer bara gå uppåt. Ja. Hade ni spelat kvar på PGA efter gått till, eller
eller gått till LIV och fått... Det är samma fråga. Vad har ni för mål för 2024-säsongen? Skjuta under par. Det är bra. Mm. Ja, det är golfmål, ja, absolut. Ja, du tänkte att det skulle vara... 60-65 på Brobålsta. Vad skulle du skjuta? 65. Vad är det, 7 under? Ja, nej. 8 under. Det är bra. Det är mitt mål. Nästa år. Är det ett realistiskt mål? Ja. Men om du har ett realistiskt mål. Ja, men det är ett realistiskt mål. Okej, men det vill inte ner till noll? I handikapp? Ja. Det är typ lite svårt. Va? Jag vill bara skjuta under par. Ja, du är par. Under par. Jag vill spela ett proffstävling. Jag vill spela på Let Access Tour. Kul ju. Det borde gå att fixa. Då ska man ner under 2. Och sen får man med. Ja. Nice. Så det är mitt mål. Ja. Jag ska ner till 0. Mm. Det är därför jag tränar nu. Ja. Det är typ också, det är ett mål, men det är något som har varit väldigt kul om man fick chansen att göra. Att vara med i någon sån här tävling och tävla mot proffs. Mm. Jag vet själv att jag aldrig hade någon chans att vinna, men det är kul. Och bara vara med och se hur det går till liksom. Ja. Ja. Mm. Men jag håller med. Alltså, ja. Och det ska spelas sen på i Gotland. Mm. Mm. Så jag sa i Gotland. Ja, det gör du. Jag sa på sen i. På Gotland. På i Gotland. Oh my god, jag vet vad det är. Men jag testar varmkorv. Jag har längtat hela kvällen. Sena, varsågod. Oh my god, har du kokat dem själv? Det är så mycket kärlek. Nej, men alltså, vad händer? Vart är ketchupen? Jag undrar också, vart är ketchupen? Vad är det för bröd? Det är det sjukaste. Fan vad gott ju. Jag har sett. Brödet är tillagat. Nej, men det här... 10 poäng. Bara det. Jag hamnar på 10 poäng. Fast jag antar att det är Johannes idé. Organisationen, 10 poäng. Upplevelsen, 10 poäng. Men jag ska inte ha senap. Alltså driven, vad är det fel? Senap, nej. Nej, senap smakar inte gott. Men vänta, ni var inte med på min korvtestning på Kramfors. Nej, vi fick inte inbjudan. Vill du veta en rolig behind the scenes? Jag vet inte om du var inte med bakom kameran. Johanna var med. Jag fick, nej men lugn, jag ska berätta en berättelse. Ponera följande. Du ville ha senap och ketchup i brödet, inte på korven. Så jag stod utanför med senap och ketchup och trodde du skulle komma ut. Och sen du stod där inne och bara... Jag bara okej, nej men jag ställer tillbaka dem här. Det är bra så liksom. Gick och satte mig där under tältet i regn. Alltså min var ju utan kärre. Det ser så roligt ut nu. Det ser inte ut som... Det är liksom ingen korv kvar. Den är liksom bara gömd här i brödet någonstans. Ja men filma den här vinkeln. Det ser jättekonstigt ut. Det ser som en finlandsfärg. Ja. Ja. Nej men den var väldigt törr. Nej men, åh, vad korven var... torr. Nej men alltså hela bakelsen blev lite törre som det inte var någon kärre på. Ja. Ja, så det blev lite tört bara. Annars smakerna var ju goda liksom. Vad var smaken heter, men ja. Ja, så hur många poäng? 5. Ja, 10. Gå till Albin och filma ut här hur det händer. Gurra, men jag ruggade över tramp alltså. Nej, det var godkorv lite torr. Men... Vad var det som var torrt? Ja! Nej, det var gott. Vad var det som var gott? Du behöver inte vara så nära. Nej, 5 av 8. Oj, det är ändå bra betyg. Gud, jag hoppas du fattar hur nära du är på sparken. Nej! Du är... Jag ska inte spela in en enda video för jag är 24. Nej. Det har jag bestämt. Ja. Nej, men jag vann ju. Så... tack Johanna. Otrolig... Ja, tack för kurven. Otrolig överraskning. Ja. Nu ska vi köra titta på. Ja. Ska inte du ha mick, eller? Ja, okej. Just det. Har man någon uppfattning? Det känns som att man bara får så här, ja, ställa sig ledigt och göra det om det är det som händer. Ja. Jag vill inte äta upp. Nej, jag håller faktiskt med. Jag tar det bara för att ja, jag fick en fråga till dig om du att de hade fått en operation.
soffan då eller? Varför är det två mickar? Jag vet inte. Har du blivit av med någon klubba eller? Jag vet inte. Ingen aning. Eller var det du hade här kanske så? Jag har blivit av med någon klubba. Har du blivit av med någon klubba? Har du blivit av med en klubba? Alltså jag har tagit sönder två klubbor i år. Varför då? Slängt 7 stycken i sjön. Däremot var jag med när en klubba gick sönder. Femman, Castle. Albin står vid en bunker, ska han slås bara. Woof! Så hör jag värsta smällen. Och så ser jag bara ett klubbhuvud. Woof! Flyger iväg. Det var ett bra slag. Ja, faktiskt. Men jag sönder två klubbor. Så de har inte riktigt tappat. Nej. Men sen har jag... Ja, vad har jag? Jag tappade bort en wedge i somras. Ja, jag tror jag hittade tillbaka den. Jag vet inte om det är min wedge, men jag hittade... Du hittade ju någon annans wedge. Jag hade någon annans wedge i bagen. Jag bara kollade ner i bagen. Jag har aldrig haft en sån här wedge i hela Dra upp klippet, Gurra. Det finns på YouTube. Ja, upp med det. Nej. Ja, nej, jag inte det. Nej, men... nej, nej, det var inte. Nej. Jag har inte tappat bort någon klubba, vad jag vet. Du sa ju att du hade tagit bort din wedge. Men jag hittade den igen, tror jag. Om det är samma. Nej, men det är inte din klubba. Okay, men jag hittade den. Jaha. Hur var det att spela in en video med Sandra Karlborg? Jättetrevligt. Hon var ju, alltså, eller vi har ju träffats tidigare. Alltså supertrevlig, superrolig. Pratar på, slår aslångt, bra på golf. Otrolig dag på Öjared. Mm. Hon är kung alltså. Mm. Stimpen, vad jobbar du med? Jag är faktiskt president i Bolivia. Så kan inte berätta mer än så. Sjukt att du ändå kunde komma hit idag. Jag tog min tid. Mm. Vi är glada för det. Mm. Abbe, vad klipper du dig någonstans? Du har en ny frisyr. Och ansiktshåret. Ja, det behöver vi inte snacka om. Men visst kollade du på det här klippet från i somras? Ja. Det är en helt annan man. Men alltså... Eller, ända sen jag började kolla på golfaraben, jag ville bli som han. Nej, så vi, han har lite längre hår. Nej, det ska vi inte. En vad? Nej. Gurra, du får lugna dig med den där handkameran alltså. Kom bra med dina rättigheter. Oh. Men okej, så Adam är största inspirationen. Ja, jag vill bara se ut som Arra alltså. Sen att jag är den jag är. Det kommer ta några år innan jag kan växa ut skägg som Arre. Men... Ja, fast det är ändå bra skägg tycker jag. Nej, det är diskuterbart. Ja, jag är ju bara 17 så det. Gud, då hade jag varit 10 år äldre än dig. Det hade varit helt sjukt. Jag är 18. Jag har använt FootJoy hela året. Jag är jättenöjd med det. Vi har typ samma likadana, vi har samma modell. Fast... Men jag har boa. Ja, jag har... Så jag behöver inte knyta mina skor. Nej, ja, för du är också 17. Mm. Jag har kardborre på mina sneakers. Ja, vad rekommenderar du för skor? Det är FootJoy hela vägen. Mm. Som är lätt. Okej. Okay. Det här är tonåren, snälla. Oj, vatten. Vad ska du svara mer på? Ja, FootJoy. Nu var det. Ja, jag säger, jag är inte på med dem nu, men FootJoy Premier. Jag skulle också vilja ha lite vatten. Nej, FootJoy Premier. Traditions. Bästa golfskolan någonsin. Länkar du dem här nere sen, eller? Ja, länk i beskrivningen. Tack. Du där fixar. Jag fixar en affiliate sen. FootJoy Traditions. Här är vatten. Bästa. Kul. Kommer det bli fler videor som du vill ha? Vadå, 2-manna scramble? Eller? Jag kan absolut spela in fler 2-manna scramble utan att möta någon. För det känns väldigt bra. Så att man inte behöver förlora. Mm? Så, du har ju vunnit allt idag dock. Ja, alltså... jag spelar ju... Men hur ska jag... Jag spelar med och mot. Oj, de här två. Intressant. Ja. Mycket sagt. Intressant. Mm. I Spanien. Eller nästa år. Oj, nästa års video. Ja. Har du några roliga videodelningar för nästa år som du vill berätta? Nej. Nej. Då släpper vi det. Vi har ju många riktigt bra. Som du vill berätta? Nej. Menar du det? Vi tar inte det. Men apropå det
Ja, vad ska du hålla på med nästa år? Vi ska spela golf och filma in när vi gör det. Ja, tänkte typ det. Va? Mm. Gör lite olika saker liksom. Alltså, vi har tänkt bli lite pionjärer. Liksom, vi har tänkt, ja, men det är inte någon som filmar alltså, själv när de spelar golf. Så vi tänkte börja med det. Ja. Mm. Alltså typ. Först i världen liksom. Ja. Dokumentera våran resa. Mm. Jaha! Själv då? Ja, men jag ska ha träningsläger. Mm, just det, kul. Mm. Mm. När är det? 3-5 maj. För mm. första var i Västerås. Och sen så vill jag vara, jag vill, ja, kanske ha typ 3 totalt. Så det får ni se fram emot. Hade ni velat liksom göra något sånt? Nej, jag tror inte. Event och så. Jo, det hade varit lite kul. Något som hade varit kul om vi anordnade en egen tävling. Ja, det har vi faktiskt planer på. Och bjuda in massa bra golfare och massa kändisar. Ja. Och en fet tävling. Och släppa in alla. Ja. Gratis. Micke Persson. Och titta på liksom. Ja. Jaha, han ska komma med. Ja, han är nog på. Ja. Mike P. Mm. Micke P. Blev väldigt bra kontakter med Mike P. Just det, det är bra. Mm. Carolina Fuglas. Mm. Det är Caroline kanske inte. Nej, vi har många gäster till tävlingen. Ja. Om och när den är grym. Så bra. Tiger Woods. Mm. Ja, det har jag sagt. Du var inte här då. Det hade jag dock velat göra. Anmäla mig och Stimpen till en tävling i slutet av året. Så ja. Har något att jobba ja, för. Men, ja, men ja. Det är för kul. Ni kan köra så här 100 hål stävling. Nej, tack. det är bra. Men tack ändå. Men det finns sådana. Vet du vad vi ska testa dock? Speedgolf. Det går inte bra på YouTube ska jag säga. Alltså det går inte bra. Alltså inga visningar. Det är bara GoPro på nyllet och springer. På ja. Nej, men vi vill inte göra speedgolf längre. Vi ångrar oss. Det går dåligt på YouTube. Ja. Alltså, ingen har sett med de bilderna när jag springer på YouTube. Nej. Men det kanske är med mig att göra. Det kanske gör bättre. Vi tror vi springer lite snabbare. Det gör inte saker bättre. Eller om det blir roligare. Jävlar vad snabbare nu. Shit. Kolla han springer. Ja, men vad... Ja, har ni? Har vi? Jag har FIFA för tips. Av vem? Kräng. Jaha. Oj, ja, men det är det ju planer på. Det hade varit faktiskt. Ja, hur många ja. YouTubers golfare har vi? Tre. Ja, det är vi tre. Ja, men det finns några. Det hade varit kul. Sen kan man bli lite så här, profiler. Ja, exakt. Alltså typ. Började ni droppa alla du känner? Arre. Det hade varit askul. Ja. Men det är klart att vi ska göra det. Creators Agency får stå upp. Alltså. Ja. Good championship. Vi döper det till det. Nu kommer handcam rullandes igen. Det är inte sant. Alltså, gurra. Vill du bara ställa dig där eller? Ja, det är typ som att den går sönder eller något. Och så måste han lägga över. Nej. Okej, okay, ja. Ja. Jaha. Ja. Det var så roligt svar på. Har ni inga... Gustav, har du någon fråga till oss? Tips. Nej, eller jo. Okej, okay, har du tips? Hur tycker du att det har varit att jobba med mig 2023? Ja, där springer jag. Vad gör Carl? Jag vet inte. Okej. Okay. Ja, men Gustav, vad seriöst. Gurra, behöver du vård? Vad händer här? Få mig lugn. Gustav! Hur har det varit att jobba bakom kameran? Behöver du mycket eller? Nej, det är inte så här. Du har varit med alldeles för lite i den här liven. Ja. Men jag har ingenting att tillägga. Så jag har ju han har två mickar. Kan jag ta en av dem? Nej, inte för det här nu alltså. Försöka vitlök. Har du? Ja, vi är här. Vad? Okej. Nej, men det var kul. Jag vet inte vad jag ska säga. Ja, men vadå? Du kan ha nyanserat svar. Ja, nej, men det har varit utvecklande. Det har varit både kul och tråkigt. Och det har ja, men så här, när det regnade på Kallfors och vi var på hål. Ja. Vad fan var det? 13 typ. Det var inte så jävla kul alltså. Det var inte så roligt. Nej, men det har varit spännande att släppa en video i veckan. Mm. I ett år. Det är lite sjukt. Mm. Alltså det är lite onormalt. Ja, men det är inte det är inte så, ja, men ja, det är inte så många som släpper en video i veckan. Alltså så här länge, under en lång period. Inte golf eller? Nej. Ja, men, är ju, alltså, det här är en startup, det är ju skillnad. Alltså, så. De är väl etablerade på marknaden. Exakt. Nej, men det har varit svinkul. Jag började spela golf, eller jag kom i kontakt med golf förra året. Mm. Så jag har ju liksom ingen golfmänniska. Men nu är du en golfmänniska. Nu är man low-key
golf. 100%. Ja. Bara low key lite, så on the side. Jag blir i alla fall inbjuden till TikTok. Ja, ska du berätta mer om det eller? Nej. För vi blev, alltså, skulle vi vilja bli inbjuden på event? Alltså jag kunde inte då. Men vi blev inbjudna lite va? Ja. Ja, ni blev inbjudna. Helt klart. Blev inte du? Eller va? Ja, du menar att du inte fick inbjudan? Eller va? Ja. Nej men alltså vdn gick fram till Gustav och sa hej Gustav. Så det var typ som att jag var där. Nej men jag tror, det kanske var typ åldersgräns fast uppåt. Alltså. Just det, sant. Ja. 20-årsgräns. Ja. Ja. Just det, men han är ju 19. Nej. Nej, han är 26. Just det. Alltså det är 26-årsgräns. Ja. Exakt. Ja, korrekt. Ja, nej men hade ni velat liksom bli lite mer influencer? Coola. Nu ska vi inte prata mer om infantil, för det har vi redan gjort. Vad ska vi prata om mer? Eller ska vi avsluta allt? Tack snälla hörni, för att ni ville komma hit och äta korv och pizza och bakelser och oliver och allt sånt med mig. Mm. Tack för att vi fick komma. Jag hoppas ni bjuder in mig till er live någon gång. Absolut. Klart. En sommarlive typ. Ja. Midsommarliven. Det hade varit sinnessjukt. Ja. Ja. Brutalt. Ja, verkligen. Raven Rusker of Reason. Ja. Mm. Ja. Men... Kör du då? På julbordet? Ja. Vad heter det? Must? Julmust? Polsk folk. Nice ju. Vilken folk? Vilken polsk folk? Vilket märke? Berätta gärna. Den som finns på tappen. Du själv såklart. Du är. Du är 17. Ja. Jag kommer att dricka nubben. Ja. Mängder av det. Ja. Var det en fråga eller var det du som hade den frågan? Ja. Men vill du bara ha rekommendationer till julafton? Ja. Okej. Okej, men då tycker jag att vi avslutar det här. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att hänga med oss den här kvällen. Och vi hade jättekul. Kul verkligen. Att hänga igen. Ja. Vi senast Kalfors liksom, tror jag, eller? Ja. Ja, stämmer. Något sånt. Så vi tackar. Det står en avslutning faktiskt här. Ni får sammanfatta kvällen. Det har vi dock precis gjort. Ja, just det. Ja, ja just det. Vi börjar sammanfatta kvällen. Nej, så inte det. Från oss alla och Golfaraben önskar vi er en god jul.